Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset, en lördagsklassiker sedan 1934. God morgon och hjärtligt välkomna till Fotbollsmorgon lördag. Idag så har vi mycket roligt på agendan. Fabbe, han ska lista de bästa niorna sedan 10-talet. I alla fall. Till idag. Till idag, ja. Exakt. Precis. Och gå igenom då plats 20-15. Ja, hur? Precis. Kommer du göra, du, Fabbe kommer göra det då kommande lördagar. Mm. Så att, om några lördagar så är det plats 51. Ja, precis. Mm. Så nu är plats 20-16. Mm. Ska bara fortsätta mitt intro här då. Och så ska vi prata Klopp. Och så kommer ju Johan Gunterberg till studion och gästar. Så det blir ju väldigt trevligt, det ser vi fram emot, Sabri. Ja, vet verkligen. Är inte lika... Jag var så redo att få det. Jag har ett Sabri istället. Svagt av dig. Jag såg inte. Svagt av dig. Det var ett öppet mål. Framförallt snyggt att ändå sätta. Jag tänkte, det slog mig inte. Sabri var på målen inte riktigt. Nej, det är för tidigt för mig. Jag sitter fortfarande och gråter efter Klopps besked här. Ja, du ser. Tårarna har ju inte slutat in. Ja, vi kommer dit alldeles strax. Men jag tänker att vi ska börja med att kolla på ett klipp. Där det handlar om Sabri Sovaxi. De i veckan då anslöt till Roslagskullas innebandylag. Mm. Eftersom du i Fotbollsmorgon pratade om att du är lite sugen på att spela innebandy igen. Och om det är något lag där ute som är sugen på att få lite assistans av Sabri, så kan man höra av sig till honom. Och då gjorde Roslagskulla detta. Ja. Och du kom ner till en match, eller hur? Träning. Var det med träning? Ja, men det var intern match. Så. Ja, det var intern match, jag tänkte det, för det var ändå lite snack om att du gjorde en assist och grejer. Så att, okay, intern match. Intern match var det. Mm. Klev man in i första femman. Men har du kört två, eller är det en? Ja, men jag körde en i torsdags också. Okej. Okay. Mm. Okej, okay, men du ska få berätta mer om den här upplevelsen. Men vi tar och tittar på hur det såg ut för Sabri. Yes, yes! Jag tycker man ser att du har innebandyn i dig ändå, Sabri. Du har suttit där och samlat som open eyes och grejer och massa hockeytermer. Ja, jag vet. Nej, men fan. Man har det fortfarande. Jag har inget klipp i steget där som ni såg i första delen av klippet. Det var en överflödig kommentar, det såg vi alla. 30 sekunder över till redan trött, ta byte, safe bakom kassen. det var det fegaste man har sett i början. Upp med handen och bara, vi håller, gå runt kassen. Det var någon juni som sprang där, ville verkligen kontra. Jag pallade ju inte med den löpningen. Jag tog burskydd och tog byte istället. Men kul att man fick glida ner. Ja. Sen har ju du faktiskt, jag hörde gå i rykten om att du har ju mässat dem i smyg. Och ja. Frågat om jag faktiskt var så bra som jag sa här ute. Ja, men jag vet ju om att du kunde dyka upp på kontoret och säga att jag var helt dominant. Jag gjorde 20 mål och 14 assist och de hade inte en chans. Så när jag såg på Instagram då att de la upp det här, så skrev jag ju till Roslagskulla och så här, hur var Sabri? Ge mig er en ärlig bedömning här. Och så skrev de att så här, men du var stabil och... trygg och en assist blev det. Mm. En assist.
Två träningar nu, två internmatcher. Jag har vunnit båda. Så jag ser. Har du två träningar? Ja, okay. Tisdag och torsdag. Så jag menar. Och det blir en till också två nästa vecka. Två raka, det var ju liksom. Det är ingen snack om saker. Ska du man kan ju inte glida ner från fotbollsmorgon och skämma ut sig, eller hur? Nej. Vi är där för att representera. Ja. Men det är ett gött, det är ett skönt och roligt gäng. Det är flera som är lite avdankade, lite halvfeta som jag. Så det är, men det är kul, hetsen lever vidare. Man har ju saknat, det har jag ju faktiskt saknat. Det här att det faktiskt är så jävla hetsigt. Och det är så gnabbigt i det här omklädningsrummet. Och det är jävligt kul faktiskt, tycker jag. Men ska du köra vidare? Ja, men jag funderar på om jag kanske ska göra en match. En i alla fall. Sen kommer de kanske inte vilja ha tillbaka mig när de ser att jag är så, för mycket utvisningsminuter på mig. Men annars är det väl... Mm. Och vi snackade ju om tre. Ja, men jag kommer ju dominera. Ja, Superligan. Sen har ett, vi... två, tre. Ja. Ja. Igår så dök det upp ett omtumlande besked för Liverpool-supporterna att Jürgen Klopp, han slutar, inte slutar, men han lämnar Liverpool efter säsongen. Och dessutom så tillkom det ju sen att hela staben lämnar Liverpool, så det blir stor omställning för klubben. Och vi ska prata om detta nu, men vi kan väl börja med att lyssna på ett utdrag ur den här långa intervjun som Liverpool la upp på sin sida. Well, Jürgen, we're here because you have an important message to deliver to our supporters. Would you like to tell them what that is? Yeah, I have to. I will leave the club at the end of the season. I can understand that it's a shock for a lot of people in this moment when you hear it the first time, and but obviously I can explain it, or at least try to explain it, and I love absolutely everything about this club. I love everything about the city. I love everything about our supporters. I love the team, love the staff, love everything. That I still take this decision probably will or shows you that I'm convinced it's the one I have to take. It is that I'm... What can I say to them? Running out of energy. I have no problem now. Obviously, I think I know it already for longer that I will have to announce that at one point. But I'm absolutely fine now. But I know that I cannot do the job again and again and again and again. And after all the years we had together, and after all the time we spent together, and after all the things we went through together, the respect grew for you, the love grew for you, and the least thing I owe you is the truth. And that's the truth. Ja, känns det sant eller så? Förkrossande. Tycker jag. Ja, det är jättedeppigt. Jag sa här förut någon gång att det kändes som... När jag fick höra det så kändes det typ som att min flickvän hade dumpat mig. Alltså det var sån deppig... Jag var inte beredd alls på själva nyheten. Sen när det gått lite tid och man får lite så här mellanrum till det, så är det väl så här... Ja, men han fick mig ju verkligen att tro på Liverpool igen. Han fick mig att börja älska dem på ett annat sätt. Alltså det är... Det är en otrolig tränare. Det har varit så jävla fint att ha honom här i Liverpool. Men det är som alla saker. Allt det goda har väl ett slut. Och sen är väl tajmingen bra då. Om det är så att han känner att energin faktiskt inte finns där. För att han är ju en tränare som lever på sin energi. Och att sina spelare ska ha väldigt mycket energi. Och får man inte ut det av tränaren, så kanske man inte kan prestera det själv. Och sen är man... Jag var väl så här, varför säger han det här nu? Vänta tills säsongen är över. Men när man tänker efter så kanske det också är en bra timing. För att man får... Dels får ju alla vi supportrar en sista tid här. Att verkligen liksom så här, njuta av den här sista tiden. Samtidigt som klubben får sin tid att hitta en bra och vettig ersättare. För att det är, så här, det är nog som... Fabbe sa ju det till mig, att det är nog en dröm för en tränare att ta över efter Klopp.
Men det är också väldigt svårt. Man vill ju inte hamna i något så här United Ferguson-läge där det är 10 år av sorg efter det. Så jag hoppas att man kan ha lärt sig av kanske då Uniteds misstag och att man nu har en tid på sig och inte ta David Moyes nu. Nej, eller Mourinho liksom. Varför tänker du att det är en dröm då? En dröm, men att så här, jag tror att det han har byggt upp nu är ganska bra att ta efter. Alltså, jag tror att det är en bra timing att komma efter och ersätta Jürgen Klopp i Liverpool. Och det han har byggt upp över tid med en jävligt intensiv, snabb fotboll. Jag tror att det är bra grund att bygga vidare på. Alltså, nej, men alltså, han är ju, jag tror också att det är ett ganska kittlande uppdrag att ta över för en bra tränare. De behöver ju plocka från översta hyllan. Det är inte läge för en chansning, utan de måste ha en etablerad bra tränare som kliver in här nu och bygger vidare på det Klopp har skapat. Men han är ju oersättlig på så sätt att han är ju så mycket Liverpool. Han har ju omfamnat den där klubben, staden, supporterna på ett sätt som ingen annan kommer göra. Han är ju otroligt karismatisk och det är en tränare som, alltså jag tror att det är ett stort slag mot hela Premier League. Jag tror att någonstans så i grunden gillar alla Klopp. Sen är det många som ibland har svårt för honom när han har förlorat och beter sig lite barnsligt, samtidigt som man i andra lägen när det kanske går bättre eller när han ställer upp på välgörenhet att han är en fantastisk människa. Men det är ju som alla människor att man har man visar båda sidor. Man kan vara väldigt glad och positiv, men man kan också vara sur och förbannad när det går emot. Så att Klopp har ju liksom båda delar. Och jag, även om rivaler kanske känner att nu kan det bli slå mot Liverpool på kort sikt, så känner nog ändå många att Premier League tappar en profil. För att han är ju ganska tydlig med att han kommer aldrig komma tillbaka om det inte blir Liverpool längre fram. Har jag ändå svårt att tro att det skulle handla om en comeback i just Liverpool. Och i frågan om han ens kommer tillbaka till toppfotbollen, det är ju också kluven till. Jag tror att han kommer ta ett ordentligt break här nu. Och så får vi se om han kanske hittar ett landslag eller någon klubb i Tyskland och jobba med längre fram. Men Klopp kommer nog vara borta att ta från toppfotbollen. Ja, och sen kanske alltså, bara borta för ändå att får ni tid om han vill komma tillbaka också och utveckla sig och se. Lite som Guardiola gjorde där han tog något sabbatsår eller två eller vad det var. Men det är också någonting man kommer sakna, den duellen. Alltså Guardiola mot Klopp och liksom gegenpressen mot possession-fotbollen. Liksom, och se dem fightas mot varandra säsong efter säsong. Det var faktiskt coolt att följa. Det tror jag man kommer minnas tillbaka på. Att få mot varandra. För han har ändå varit bra på att när det är många spelare som har lämnat med Mané och Firmino och med flera tunga pjäser, Fabinho, så har det ju värvats nya spelare som har liksom verkligen klickat i samma boxar och de har kunnat bygga vidare på det. Och det är ju det som krävs av en ny tränare. Om det blir nu Xabi Alonso eller vem det blir som kliver in. Det är ju inte bara att så här, kliva in och kör på, utan det kommer ju behöva ske förändringar konstant också, och det är väl det som är det svåra, och där har han varit väldigt skicklig. Väldigt skicklig för en ganska liten peng. Om du jämför med andra klubbar så har ju inte Liverpool spenderat lika mycket som övriga topplag, och då har ändå Liverpool kunnat stå upp mot City och snott åt sig några titlar under de här åren, så att det är ett fantastiskt arbete. Och tajmingen först slår igen att varför kliver han av nu, men jag tror som Sabri är inne på är att tajmingen är nog ganska bra. Det fanns ju lite frågetecken kring Klopp för lite drygt ett år sedan. När Liverpool sladdade i tabellen, missade Champions League och många kände att är det dags nu? Är energin slut från Klopps sida? Orkar han inte lyfta ett Liverpool-lag igen? Och det hade nog varit lätt, han kanske kände lite av det här redan i fjol, att orkar jag verkligen bygga om ett nytt Liverpool? Men jag tror att han är sån tjurskalle, vinnarskalle, att han ändå kände att jag kan inte lämna Liverpool i det här skicket, utan jag måste visa att jag kan, att hela klubben och jag kan studsa tillbaka. Och oavsett hur det går nu för Liverpool, om de kommer etta, två eller tre, eller om de vinner en ligacupfinal, Europa League och sådär, så vill jag ändå hävda att vi redan nu ser ett Liverpool som är tillbaka. Alltså det spelar ingen roll om de tar titeln eller inte, utan Liverpool är tillbaka som ett topplag igen. Och så får vi se om det jag tror att nu, tajmingen är ju också bra på så sätt att för Liverpool-spelare nu, de kommer ju att spela för Klopp här nu. Så att det här, jag tror det kommer boosta dem under våren. Sen om det räcker ändå, det vet vi inte. För det är ett City som flåsar i nacken och som ser väldigt starka ut för dagen. Men jag tror ändå att de kommer få energi av det här. Men sen blir det ovisst efter sommaren då, vem som tar över. Vem ska ta över då? Ja, jag tror vi har en bild på lite olika alternativ. Ja. Men, Eddie Howe? Där är jag inte med på den här bilden i alla fall, men det är... Ja, ganska spännande namn du bollar upp där tycker jag, i Eddie Howe, sett till att de är ganska snarlika i ideologin, eller hur? Verkligen.
Du menar att det finns en frenesi i Newcastle också? Ja, men den där energin. Kanske inte ta De Serbi och gå. Alltså det hade ju varit... Nej. Det hade varit... Men alltså rent sentimentalt, alltså även om det är då Gerard och Xabi Alonso där, så känner jag ju betydligt mer för Xabi Alonso. För att Gerard vill man... Dels att han liksom är saudi och sådär, men han vill man liksom inte ha tillbaka. Så ska det bli misslyckat och så ska man liksom... För att han är en sån legend. Alltså... Han har redan visat att han är en dålig tränare. Ja. Nej, men alltså det har han ju. Det kan ju inte hålla på men, nej, men lärdomarna han har fått om misslyckandena, det tror jag att han kommer ta med sig till. Ska man bara ta in dåliga tränare? Ja, men har du misslyckats, vad bra. Då vill du prova dig i den här fungerande miljön. Nej, så funkar det inte. Succé i Etifaki heller. Nej, verkligen. Och i Rangers så skulle ju faktiskt vi kunna ta dem ganska långt. Ja. Till en andra plats i garanti. Rodgers då igen då? Vad sa du? Rodgers igen då? Nej. Nej, det lägger av. Det hade ju varit väldigt bra för Premier League att få in Xabi Alonso då, som gör det han gör i Leverkusen. Och så här, han gör det han gör, men han är ju också hyllad av så många andra tränare. Och när andra tränare hyllar en annan tränare, då finns det ju oftast mer bakom kulisserna som de tycker är väldigt bra, förutom att de bara vinner fotbollsmatcher. Sen har han har ju den här erfarenheten av att han har spelat i de bästa lagen i alla ligor, och sen att han också har varit i Liverpool. Ska Ancelotti då vara kvar? Barcelona kan det ju liksom inte bli. Är Ancelotti kvar i Real Madrid, då är väl Xabi Alonso ett perfekt val. Ja. Låt säga att han tar Leverkusen då till en seger här i Bundesliga, och sen nu kan han få välja Liverpool. Ja. Så, men han är ju... Det hade varit en dröm faktiskt. Jag skriver konto The Anfield Bus på Twitter att Xabi Alonso har någon form av release clause in his contract that allows him to leave by Leverkusen for Liverpool or Real Madrid. The release clause. Bara att det är inskrivet talar ju för att han vill ha jobbet. Och han tycker nog också att tajmingen är bra. I Gerards fall, alltså Gerard är ju på en helt annan nivå när det kommer till spelarkarriär i Liverpool. Xabi Alonso var ju väldigt omtyckt och otroligt bra. Men Gerard var ju på liksom, han är gud där borta. Nu har vi sett vad han har gjort. Nej, han är inget alternativ för han är för dålig. Men jag tänker ändå, Xabi Alonso är ändå inte bland de absolut största ikonerna där. Så att, det är klart att det hade slagit lite mot hans legacy om det skulle bli ett misslyckande. Men jag har ändå svårt att tro det över tid att han ska misslyckas. Nej. Det har ju du bättre koll på, Fabbe, men han verkar ju ha det som krävs för att vara en väldigt duktig manager. Exakt, vi gjorde ju en special med Xabi. Det kan man ju in och titta på. Om man har verkligen inget att göra så kan man ju verkligen stå på det. Vi ska strax puffa lite på dom-tv. Däremot den vet jag inte. Vi har ett inslag här på 4 minuter från det. Vi har ju ett årskort. Man kan pröjsa 100... Det är 299. Då kan man se Fabbes dokumentär. Ja. Sen har vi den är förbjuden i Tyskland också. Nej, ska man se Fabbes dokumentär så kostar det 2,79. Så det blir billigare då. Dokumentär, va? Dokumentär. Vi kanske gör en dokumentär på dig. Ja. Men man får 20 spänn billigare om man genomlider Fabbe 15, så får du 15. Nej, men Eurotalk special med dig och Marcelo Fernandez och jag inblandad. Nej, men det var jättebra. Den finns ju fritt på YouTube också. Ja, precis. Men det var faktiskt jävligt bra, måste jag säga. Jag lärde mig mycket, tycker jag. Så det vill jag också slå slag för. Ja. Men jag vill bara säga det att Jürgen Klopps, det han liksom lämnar efter sig i Liverpool, alltså att gå in det, för det är många som har lagt upp nu statistik på Twitter där man ser Jürgen Klopps, eller Liverpools säsonger innan Jürgen Klopp, där det var liksom 7:e placering, 9:e placering, 8:e placering. De har ju famlat i mörkret hur många säsonger som helst, alltså i årtionden. Och sen så kliver Jürgen Klopp in och tar upp dem till en helt annan hylla och de vinner Champions League och Premier League första gången på hur många år som helst. Alltså, är det statyläge på Jürgen Klopp utanför Anfield, eller vad, hur stor är han? Alltså, han är väl extremt stor, men det är också det här, det är känslan du ger andra människor. Alltså för mig så fick han ju mig liksom att tro på Liverpool på ett helt annat sätt. Alltså så av rent det sentimentala. Sen visst, det är en ligatitel, det är en Champions League-titel, det går inte att jämföra med vad kanske Pep har vunnit i Manchester City, men rent liksom sentimentalt och vad man har gjort med en klubb. Och det här man pratar om att så här, hur man har fått ett supporter att tro igen. Att då han är värd alla statyer i världen för mig. Liksom. Alltså, troféskåpet, det är klart att den inte är större än Peps eller du vet så. Men jag tror definitivt det kan bli en staty. Det tror jag att det kan bli. Han har betytt så mycket för den klubben, förvandlat den och fått dem att bli vinnare. Liverpool, hela min uppväxt, har ju varit ett förlorarlag. Sen vet jag att det finns en
otrolig historia där innan jag började kolla Premier League och har alla Europacup-titlar och ligatitlar. Men han var ju den första som såg till att de vann Premier League. Den var ju deppigt att det fick ske inför tomma läktare, men han hade ju vunnit även om det var fyllda läktare, men det var ju tyvärr så med pandemin. Och nu blir det ju att man håller ju en tumme för att de går och tar det nu. Det måste man ju faktiskt säga. Det hade varit ett otroligt häftigt avslut för honom. Och då är väl statyn redo redan i maj där, kan jag tänka mig. Ja. Med en sån här ful variant. Han är ju lätt att göra, för att alla är ju lika honom. Alltså, han är väldigt karaktäristisk i han. Så det är ett lätt ansikte att forma, kan jag känna. Finns inte dock, för att jag skrev mig på det. Men... Finns dock många liksom gester och grejer som... Vilken Klopp ska vi välja? Ja, exakt. Nej, men det blir ju den här när han står mot... Ja, det blir ju. Det blir ju. Det blir inte den när han står med någon journalist efter en förlust. Ja. Nej, men det känns att han har så mycket... Han har så stort kroppsspråk. Måste jag ha kepsen? Men den där är väl kanske där. Men ingen kan göra sämre staty än den som var på Cristiano Ronaldo. Nej. Det går ju inte. Det är underbart att han fick den dock. Han som var påfängd. Madeiras flygplats. Ja, har de tagit bort den där? Ja, den gjorde sig om. Det finns ju någon ny variant där. Ja. Men den fick ju, då blev det ett enormt paket istället, tror jag. Som är stora grejer. Där istället, att det liksom stramar åt väldigt mycket vid shortsen. Det är liksom det som man reagerar på. Ja. På den nya statyn. Och det är så häftigt. James Corden gjorde en liknande grej med David Beckham där han fejkade. Ja, jag har sett det. Det är en rolig klipp. Och Beckham då ska liksom filmas när avtext och så ska han reagera. Det är faktiskt ganska kul. Eller en docka på Madame Tussauds. Kan han bli? Klopp. Det är han och Salah ju där. Ja. Jag tror faktiskt att han är det, Klopp. Ja. Men jag vill bara förtydliga våra erbjudanden kring Dobb-TV. Att halvårskort, 08 fotboll, 199 kronor. Det är alltså från nu fram tills 14 juni. Då får man allt 08 fotbollinnehåll för 199 kronor. Och så har vi halvårskortet för allt på Dobb-TV som kostar 299 kronor. Så gå in på Dobb-TV och signa upp ett abonnemang med de här fina erbjudandena. Mm. Okej, nu ska vi gå in på Fabbes lista. Okej. Och de bästa niorna från 10-talet fram till idag då. Ja, precis. Så jag har ju tagit... Jag är ju... Från 2010. Jag får bara säga att det var ju min idé. Okay. Alltså, jag vill bara, för att jag tycker att det här ska bli väldigt kul. Men jag vill inte göra det själv, utan jag vill att Fabbe har ett bättre minne än vad jag har. Och samtidigt, kollat ju, mycket mer fotboll än vad du har gjort. Det har du inte. Absolut inte. Du kollar inte internationell fotboll längre. Skämt. Ja, men det har du inte gjort. Det kan vi, men däremot har du ett bättre minne än vad jag har. Det är så nice att du kollar inte internationellt. Nej, men det gör du ju. Det gör ju. Nej, det gör du inte. Okay. Det är inte ens kanalerna. Nej, men man har ju tillgång till andra verktyg. Ah, jo, man inte kolla, fotboll behöver man inte kolla live. Nej. Vi kan få lite popcorn. Ja, du... Var det du som inte visste vad Kammarvinga var? Ja, men det är ju 3 år sedan. Ja, jo, men det var ju ändå konstigt. Ja, också klar för det andra redan. Men ja, Fabbe, det var... Du fick en idé bara, du hade läst någonstans, eller det var någon grund? Det var någon som jag skickade in på Instagram. Ja. Och hade haft en diskussion med en kompis om nior. Mm. Så var det. Då skruvade jag lite på det och kände att det här var en övning för oss. Och då tänkte jag om vi skulle ta ut en varsin lista, men det är ju jobbigt. Då är det roligt att någon tar ut den, i det här fallet Fabbe, med god kunskap och vild fantasi. Och så får vi andra slakta dig. Ja, men den diskussionen som den där killen hade, det var ju om ett tå är bättre än Zlatan. Just det, så var det. Det blir intressant att se då på listan. Ja, just det, precis. Mm. Ja, så det är egentligen en hyllning till tittaren då som skickar in det. Ja, verkligen. Ja. Men plats nummer 20 då? Ja, precis. Vad hittar vi där? Ja, men Ciro Immobile tycker jag är en av de mest underskattade anfallarna under den här perioden egentligen. Med tanke på år efter år, oavsett nivå i Lazio, bara öser in mål. Kolla det där målsnittet, det är fantastiskt. Och det var också en säsong när Ronaldo kom till Serie A, öste i mål, då svarade Ciro Immobile med att göra 36 mål en sån. Otroligt klinisk nia som tycker jag ändå förtjänar en plats här, med tanke på att han konsekvent levererar. Mm. Sen är det klart, det är några undantag. Och man kan hävda att han misslyckades i Sevilla och han misslyckades i Dortmund. Han är alltså bara bra utanför, i Italien. Men, ja, om du vill... Nej, men, det är en åsikt du får stå nej, för. Nej, men det är min... Men, fast övertygelse. Nej, jag frågar dig. Fråga. Är han bara bra i Italien? Nej, det tror jag inte. Nej. Det är en bra fotbollsspelare. Ja. Och han har en miljö. Och, sen är det klart, landslaget... Ja. Också svagt. Ja,
Vi kommer att behöva ha ett ganska högt tempo. Ja, så vi kör alla och sen kan vi reagera. Och det är svårt att reagera när man inte vet. Men vi får bara reagera på det. Men det är klart att du är tidigt illa ute. Ja. Okej, på plats nummer 19. Jim Vardy. Jag tycker ändå med tanke på den bedriften Leicester stod för, där han var lagets kanske bästa spelare. Och ja, också så här, konsekvent levererat i Premier League säsong efter säsong. Sen kanske han inte har tagit en ordinarie tröja i landslaget och sådär. Men den säsongen när de vinner är han ju avgörande för laget. Ja, alltså det som slår mig efter två gubbar, det är att det är två gubbar som spelar i två lag som inte alls har samma press på sig än att leverera i liksom ett Barcelona, Real Madrid eller större lag. Så vi får väl se fortsättning. Men det är bara min... Nej. Alltså så här. Men sen jag tycker faktiskt när han var som bäst så var han alltså en av ligans bästa anfallare. För att just med han, hur han kunde... Nej, men alla pratar ju 14-15 när Leicester går och vinner. 15-16. 15-16, förlåt. När de går och vinner... 15-16 vinner de. Du är helt övertygad. Det är därför du sitter där och har den här listan, inte jag. Jag glömmer alltid bort. Men alla pratar om det, och han har det här rekordet. Han gör 10 mål i... Hur många mål gör han i rad? Ja, just det. Där han avslutar väl med att smälla in mot City. Eller, den säsongen är ju makalös såklart från Jamie Vardys sida. Men han går ju och vinner skytteligan 1920, några år efter det. Så han, efter den säsongen, man kanske trodde att han dansade en sommar. Men han har ju hängt i, det var väl kanske sista året i Premier League när de åkte ur som, och det var väl en stor anledning till varför Leicester åkte ur, som han var lite sämre. Men jag gillar den här. Det finns mycket frågetecken kring den. Alltså så här, bara bevisat sig i Leicester. Han har inte varit utanför England. Men det gör inte så mycket inte för mig. Att här, man, nej, men... så här, vi pratar ofta att man vill att spelare ska stanna i en klubb. Men de väl gör det så här, han kan bara leverera den klubben. Mm. Jag tycker det blir lite motsägelsefullt. Mm. Det blir kul att han bara var i en klubb istället. Ja, jo, alltså, och ändå tryckte in 20 band i ett lag. Det måste ju ändå tas emot som ett motargument. Det är ju styrka av att man... Men han hade väl kunnat gå till United, Liverpool, Chelsea när han ville liksom. Eller? Ja, men han gjorde det inte. Och Nej. Vi har inget facit härifrån. Därför måste man ju ändå bolla upp det. Men jag köper att han är med. Menar du då pressen från en större klubb, eller? För att det är ju svårare att prestera i Leicester och vinna skytteligan där. Det är som Sabri är inne på. Det är inte svårare. Det är inte lättare. Eller vad menar du? Du har ju ditt... Du tänker på den här att han, serben, hade gjort... Mitrovic. Ja, han hade gjort 8 mål i City. Mitrovic? Ja. Eller Jamie Vardy? Eller vem? Nej, Mitrovic. Är du tillbaka där? Vad sa du? Är du tillbaka på Mitrovic? Nej, men jag menar bara att jag tycker att det är svårare att vinna skytteligan i ett Leicester än i ett Manchester. Alltså det är klart att det är svårt att vinna skytteligan, men det är ju också så här, hur många gånger har du sett det fallet att några presterar i en mindre klubb och gör extremt mycket mål där. Sen när de går till en större så blir det större press. Kan det vara. Han spelar ju ligans bästa lag. Han vann ju Premier League. Men inte 1920. Nej, men... Plats nummer 18 då. De var ju ändå topplag då, Leicester. Alltså, vi får ju se hela listan sen. Men det här är två som kanske mer hade varit på en bubblare. Men vi får ju... Plats 18. Där hittar vi Romelu Lukaku. Och där är någon som har levererat överallt. Han har levererat i Italien. Han levererat. Nej, inte överallt. Jo, men det har han. Han har ju för fan bombat i mål i båda ligorna. Ja, men inte, han var ju inte... Han levererade ju aldrig. Nej, United. Men jag håller med, två ligor. Och inte United. Men jag förstår vad du menar. Men också, men där är en spelare man... Jag är ju besviken att han är på plats 18. Jag hade ju sett honom som 4. Mm. För det är ju den potentialen han har haft. Alltså från han var i West Bromwich och Everton. Man tänkte, den här killen... Sa du att han hade potential 4? Nej, men... Nej, topp 10. Det var det jag tänkte 2013 när han var i... Ja, bra, så han har inte sagt i West Bromwich. Men jag tror han sa... Nej, men han var i West Bromwich och Everton. Det här kommer ju vara... Men jag gillar ju Lukaku väldigt mycket. Jag vet att det är många som tycker, många skulle säkert hålla säga precis tvärtom, att han inte levererat någonstans. Nej, men lägsta nivån gör ju att han hamnar på plats nummer 18. Högsta nivån så förtjänar ju en högre plats, men det har ju varit för upp och ner. Men det är klart att han har ju en säsong i... Köper motiveringen fullt ut här. Ja. Fullt ut. Ja. Men han har ju skulle varit högre upp, men ska ändå in där för att han har... Det gör det okej i Roma nu. Gjorde det jättebra i Inter. Stämmer i Chelsea. Och inte riktigt lyckat. Alltså klart, han är öst i mål i
i landslaget. Alltså, han är ju deras bästa mål. Ja, de kollar det där. Ja, ja. Men det är just att kanske i de stora mästerskapen hade man velat ha mer. Såklart. Shit. Så blir jag skeptisk. Ja, nej, men jag är, det är ett jättekul grej. För nu vill jag verkligen se vad som kommer finnas efter det här. För det här är fortfarande en spelare som jag inte vet slår sig in på topp 20. Alltså. Jo. 17 då? Alltså, vi snackar 14 år. Alltså... Ja, du har ju nior. Ja, det har du väl ändå gått. Du har ju kikat på ett par nior. Absolut. Man är, nej, men Lukaku, bara, de andra två är lite bubblar och sådär. Det är ju svårt, man måste ju ta ut ett urval på 30-40 namn och så får man placera ut dem. Ja. Men Lukaku hade definitivt varit med min topp 20. De andra två är lite mer osäkra. Ja, men då hade ju bara valt Premier League-spelare så. Nej, var det ju osäker på precis som Immobile. Ja, lite samma skäl. Bara presterat i sitt hemland. Mm. På plats 17. Och då inte topplag. Och här är ju en spelare för... Nej, det här ska högre. Man ska komma ihåg det här. Det här är ju viktigt. Kan inte sätta David. Jo, men det är en långtidslinje. Det är en långtidslinje. När men när tuppade han, alltså när började han? Ja, lyssna nu för det är ju viktigt här. Ja, men okej, när började han dippa? För att det är ju ändå, vi snackar ändå 14 år här. Och sen är det klart jag tar hänsyn till hur högsta nivån var. Det måste du verkligen göra. Och sen hur man presterar över tid. David Villa är ju ändå bra innan 10-talet. Men det är ju framförallt för hans VM 2010. Utan David Villa, man kan säga vad man vill. Xavi, Iniesta, den fotbollen de spelar. Men utan David Villas mål så vinner de inte det där VM:et. När slutar Villa med fotboll? Ja, men han går ju till... Han värvas ju till Barcelona säsongen 10-11. Precis, efter Zlatan. Efter VM. Ja, efter VM. Han är klar för Barcelona under VM. Ja, exakt. Men, just det, han går ju typ innan. Ja, men, och vinner Champions League direkt. Och mål Champions League finalen är bra i Barcelona. Ja, ja. Men han är ju... I Valencia är det ju innan 10-talet. Och man ska veta att det är många spelare som kommer till Barcelona under Messis era. Offensiva spelare som har haft det svårt att få det att flyga och blivit väldigt avskydd av publiken. Mm. Det är uppskattat. Ja, precis. Mm. Och som sagt, gör ju mål i den där Champions League-finalen som för övrigt... Men det var väl också hans... Första säsongen var väl hans bästa säsong i Barca. Sen var det inte lika bra därefter, alltså, eller? Han har... I Valencia mellan 05 och 2010. Det räknar vi inte in. Nej, jag vet att det inte ska räknas in. Jag bara berättar om hans karriär. Då gör han 166 mål, 108... 166 matcher, 108 mål. Ja. Sen så går han till Barca då och spelar 77 matcher och gör 33 mål. Okay. Och sen till Atletico och sen spelar han i New York i 4 år. Och sen i Melbourne och sen i Vissel Kobe. Kommer ju komma ihåg att han är ju med i det Atletico som tar sig till final i Champions League 2014. Vinner de ligan den säsongen? Kolla upp det här. 2014? Ja. Ja, det är väl den då? Det är den de vinner, exakt. Ja. Och hur många mål gör han den säsongen? För att han är ju... Kolla. Men ja, han Liga, kanske ska ha det. Det är ju en favorit. Barca vann ju inte 3 år i rad. Det är ju Atletico. Ja, alltså, om man sträcker den här tidslinjen lite längre bak så hade han ju varit högre upp då. Ja, exakt. Mm. Och sen är ju, han går ju till, alltså han, när han lämnar... Atletico vinner ju 13-14 och då är han ju där. Och sen tog han 2 med Barca. Ja, enligt Wikipedia 13 mål på 36 ligamatcher. Och det är ju ändå, så kanske ska han högre upp. En fantastisk anfallare. Du är rätt ute här, tror jag. Ja, jag tycker också att det är... Men jag var faktiskt förvånad med att det var så pass liksom, 166 matcher för Valencia innan. Och så jävla mycket mål. Alltså, men hur många mål gör han i VM-10? Det är väl 5. Ja, det är en ganska tung start. Alltså, det är en bra start. Ja, det får man säga. Sen vinner de VM 2012. Ja, precis. Dessutom. Ja. Men då spelar han ju inte så mycket. Var det... Det var de spelat Fabrica som nia. Ja. Du har rätt. Men han är också Spaniens främsta målskytt. Men det är ju också innan 2010 när han gör de målen. Så det är lite svårt att räkna. Men jag kan förstå tidsperspektivet som du lägger på här. Att mycket sker ju innan 2010 också. Sen spelar han liksom för Melbourne, New York mellan 2014 och 2018. Liksom. Och sen är Japan avslutningsvis. På plats nummer 16 då. Falcao. Också hur han bara öst under 10-talet. Så otroligt synd fortfarande att han missade VM-14. Det känns som att han skulle kunna bli kung i det mästerskapet. Han blev ju James kung istället, men de två hade kunnat haft det ganska kul. Men just, han var ju så... Det man gillade med honom var ju att han var så extremt bra på huvudet. Och ett lejon i boxen. Alltså han gjorde ju mål... Framförallt en tiger, va?
kallas ju ändå för El Tigre. Bra, Axel. Ta fel ju. Ja, men var ju ändå Tiger i boxen. Ja, men alltså vad cool han var. Alltså, han var otrolig. Jag älskar också Falcao. Men vi har fiaskot på öarna. Nej, men det... Ja, men det var inte hans fel. Nej. Det var Uniteds fel. Jo, men det finns spelare som är bra och dåliga. Det var inte det Marias fel heller. United, det är liksom... Du kan inte gå dit och prestera. Det är omöjligt. Nej, men alltså... Det pumpade väl på det bra där. Det är väl det som gör han svårplacerad. Att han är så dålig. Nej, men det skiter jag i. För han var så bra fotbollsspelare. Alltså, han ska ju vara med. Men det är svårt att... Han blir svårplacerad på grund av att han är så usel i Premier League. Nej. Jo, det gör ju det lite svårare. Ja, grym i Monaco. Hade han varit bra i United Chelsea hade han ju varit högre upp på listan. Det är klart. Synd att det blev så. Men det är otroligt bra målfacit. Sen är det ganska få mål i Colombia. Men de har ju tuff kvalgrupp också. Ja. Inga lätta matcher Colombia spelar. Ja. Lite så här nya som inte riktigt finns. Jag vill reda någon. Jag vill ha... Det var kul. Ja. Men, det är lite... Jag vill ha nästa lista direkt. Det här var roligt. Det inte så ofta man ser den här typen av nya längre. Bara boxspelare. 52 mål på 68 matcher i Atletico mellan 2011 och 2013. Ja, det är hyfsat. Det är ruskigt siffror. Mm. Och ruska siffror. Monaco 108 matcher, 65 mål. Ja, många bra nior Atletico haft ändå. Mm. Alltså... Men de hade ju någon grej av att de sålde den och hittade... Med. Alltså Mandžukić var ju grym i vet du. Han var ju kant också, Mandžukić. Utan att säga för mycket, men han är inte med på den här listan. Nej. Han använder sig lite. Va? Nej, sluta. Man, nej, han är inte bättre än de här gubbarna. Vad heter det? Vad heter det i grek där? Karisteas. Du ska med honom. Eller Gekas. Det här får vi ta ett snack om efter. Mandžukić, är han inte med på en topp 20? Nej. Jimmy Vardy är med. Okej. Okay. Jimmy Vardy med. Mandžukić är fan lite underskattad. Ja, absolut. Jag håller med om. Men han är med, du ljuger. Nej, han är inte med. Nej, det är bra. Han ska inte med. Men du, lägg av. Alltså, men fan. Vänta. Var är närheten av Immobiles mål? Ta upp. Du kan ta upp hans karriär där om du vill. Det är ingen dålig karriär som Mandžukić sitter på. Nej, absolut inte. Men du vill ta med Jamie Vardy. Nej, det är ju Fabbe som har tagit ut Jamie Vardy. Jag tycker också den är tveksam. Från 2010 då, så Mandžukić i Wolfsburg 56 matcher, 20 mål. Sen Bayern München 54 matcher, 33 mål i Bayern München. Men samtidigt. Jag svettas! Ska du fortsätta eller? Är det bättre än Vardy bara där? Släpper de honom? Jo, det är det. Släpper de honom? Atletico Madrid 12 mål på 28 matcher. Och sen Juve 118 matcher, 31 mål. Och titlar? Ja, men han är en bubblare. Ja, men titlar är ju så här... Jag går ju på XP som jag tycker var bäst. Mm. Alltså, jag tycker Falcao, alltså, han var... Jo, men du men var det så var det... Han vann Premier League, var ju en grej. Ja, det är sant. Men då är han också en av ligans bästa spelare. Mandžukić har ju vunnit Bundesliga, han har vunnit Champions League med Bayern München 12-13. Han har vunnit Serie A flera gånger med Juve. Champions League kom två med Juve. Det är helt... Du har ju med. Han kom två. Han kom två i VM 2018. Men vad ska du ha honom då, Sabri? Ska du ha honom topp 10? Jag har aldrig varit... Jag var lite fan inte. Av honom. Men han kanske... Han kan inte ha med honom. Han är väl med, men jag köper att han kanske ska vara med och slåss där med Immobile och Vardy. Ja, absolut. Han är fan bättre. Men den här gången fick inte han vara med. Ja, nu släpper vi listan. Vi återkommer sen. Nästa vecka. Nästa vecka. Du ser inte det. Man är taggad. Man längtar. Mandžukić alltså. Ja, nej. Fem nya namn nästa lördag. Nu går vi vidare till momentet fem snabba. Och då har vår redaktör Kalle skickat ut fem frågor till oss. Mm. Och vi har fått svara. Och så ska vi gå igenom dem med någorlunda högt tempo. Och då var frågorna. Om du fick ändra en regel i fotboll, vilken hade du ändrat? Borde man räkna andra assist i fotboll, alltså hockeyassen? Du är ensam om att tro att den här spelaren kan vinna Ballon d'Or. Och fjärde var, vem blir allsvenskans utropstecken 2024? Och den femte var, om du fick välja land att vara fotbollsproffs i sett till matkultur, vilket land väljer du då? Okej, vi börjar med fråga ett då. Om du fick ändra en regel i fotboll, vilken hade du ändrat? Skriv inte hans regler nu.
Om du fick ändra en regel i fotboll. Fabbe jobbar offside. Mm. Sabri kör den här luddiga. Vinner du straffen så slår du den. Men är den så luddig då? Jag vet inte, brinner för den. Men jag tycker det är så kul. Men jag tror att det är sån liten detalj. Jag tror verkligen att det kan göra mycket, mycket mer underhållande. Han förstår slutminuter där. Det är sett till, alltså, du vet, när en ytterback kommer in. Alltså vem du ska tackla. Så är det lite. Alltså, förstår du vad jag menar? Det tar ju bort lite press från en straffskytt kanske. Om det är så, alltså, så att Maguire, jag ska ändå inte lägga. Jag vill inte slå den här, men jag måste, för jag ramlade och jag det är jag som orsak, alltså, jag tror bara att det skulle bli jävligt mycket mer underhållande. Och det är väl så i basket. Ja, så är det. Eller? Ja, precis. Är, och så har vi, är det så, det är inte så. Nej. Tre byten på dig. Vad menar du med det då? Ja, men att gå tillbaka till tre byten. Ja. Fem byten är trams. Ja. Det är för mycket. Jag säger, jag har ingen. Det är en massa jobbiga stopp. Jag vet att de har bara ett visst antal tillfällen de får byta, men att hålla på med fem byten behövs inte. Nej, man kör, använder era tre och så får man rotera. Om man har slitna spelare får man rotera. Jo, men typ en lirare som Oscar Bob som kommer in och liksom avgör där för Manchester City. Han kommer inte få hoppa in där om det är tre byten. Jo, Pep kör ju aldrig. Jo, men, det finns ju många så här unga spelare som... De får ändå aldrig spela. Va? Jo, nej, men, och skaderisken, nej, jag gillar fem byten. Jag skriver ner tiden, står på klockan, så jag tycker bara att det här, jag har ingen bra lösning på problematiken, men jag stör mig på allt det här, så här, ibland är det 14 minuters tillägg, ibland är det 6 minuter och så. Det jag tänker att om tiden stoppas, då finns det ingen vits med att lägga ner och chilla. Det var ju någon statistik på när de räknade så här insparkar inkast, att det gick typ så här 27 minuter. Ja, då, fotbollsmatch är väl 60 minuter effektiv tid, typ 65. Ja, det är det som är så här, om det är nu så att spelare lägger sig ner för att man vill maska och sådär, ja, om tiden stannar då. Håller med. Effektiv tid, halva halvleken. Sen är det ju så här, om man ska då så här, när det är 45 minuter som har gått, eftersom det inte är något tillägg då, går en jävla signal då och så är bollen liksom på väg in i mål. Det finns ju lite situationer där. Men målvaktens tid måste de ändra. Det är ju att det är 6 sekunders regeln och så håller de bollen 25 sekunder liksom. Fabbe, offside-regeln, menar du här att om man är, att armen också liksom ska, eller vad menar du med att du vill... Nej, men nu är det ju om handen är offside så är det offside. Jag vill ändra på det. Alltså är majoriteten av kroppen onside så är det onside, tycker jag. Alltså man vänder på det istället. Då blir det mer fri än för alla. Ja, så blir det mer mål i fotboll. När jag tittar på fotbollsmatch så ser jag mycket mål. Tror Wenger, det är Wenger som har bollat upp det här. Ja, precis. Ja, men det är jag är helt för det. Om handen är offside nu så är du inte offside. Nej, men okej, men du är offside. Nej, men du menar att hela kroppen måste vara offside, väl? Ja, precis. Så, att exakt. Någon så man kan ha en fot släpa. Precis. En fot släpa. Men är inte det snack om att det ska bli så, eller är jag förvirrad? Nej, det har inte jag hört någonting om. Men jag det är ju Wenger-regeln. Ja, det är Wenger-regeln. Ja. Och det skulle öppna för roligare fotboll, fler mål. Så offside-regeln tycker jag att de borde ändra på. För det förändrar ju inte så mycket ändå. Alltså, det skulle inte förändra så mycket i fotbollen. Egentligen. Alltså, hur du måste förhålla dig till den nya regeln. Mm. Det är klart att backlinjen måste vara bättre och noggrann, men det kommer ju inte... För jag kan stöda när det blir bara en liten del som är offside, och så är det offside. För att, huvudet är... Ja, där kan jag hålla med dig. Alltså, det här nya liksom, när det är en sån här liten del av knäskålen som sticker exakt. Ut. Det blir ju på en larvig nivå, men... Mm. För det är så här, det är så här, hur mycket nytta drar man av det där lilla knät liksom, som är tån, som är offside. Vi måste gå vidare. Borde man räkna andra assist i fotboll? Vad har folk svarat då? Nej, 100% säger Fabbe, och så blir det nej, men. Ja, jag tänkte att... Du gillade dina SQ2-svar när det kommer till några snabba. Va? Det ska alltid... Ja, nej, men jag tänkte... Jag förstod ju... Jag hör er att nej. Har du så läst på de här? Jag får ju aldrig förklara mig. Jag visste att Fabbe skulle svara ja här. Och era nej känns som så här, ni kan inte övertyga mig. Jag är öppen för att bli övertygad. Det betyder mitt nej. Okay. Men här. Okay. Så Fabbe får ju lägga ut texten här och så får han övertyga mig om att vi ska börja räkna andra sist. Ja, men jag tycker att det vore bra om man gjorde det. För det? Men öppnande passningar som leder till en assist. Men det finns ju mycket statistik och underlag på det där. Jo, det är vilka som är absolut. Men jag tycker ändå det ska finnas i en form av så här poängliga. Jag tycker man också ska räkna tydligare, för det är mycket så här, vi räknar ju skytteliga mycket. Men jag tycker man borde ha tydligare så här, poängligan som man har i...
Ja, hockey. Hockey. Alltså det tar ju ett tag innan du söker fram en lista. Vi pratade lite om det här igår. Jag tycker också så här, hockey också är märkligt att man räknar det som en assist när man har satt en... Ja, det är så få spelare ihop också. Man skickar upp en puck och så där. Alltså det är ju helt värdelöst. Men sen... Ta bort hockey alltså. Ja, exakt. 100%. Men nej, behåll det inte i fotboll. Eller inte i fotboll heller. För det är ju verkligen så här... Det måste ju, idag är ju en hockeyass då. Om vi går till hockeyn så är det en lika mycket värd som en riktig ass. Så det blir väldigt fel. Ja. Det är ju att slå den avgörande passningen ska väga mycket tyngre. Men jag tycker det kan vara relevant så här, när vi diskuterar här om bästa spelare på vissa positioner. Och så har man en spelare som, men titta här, kolla många tredje assist han gör. Han sätter in den där bollen i assistytan så att den andra spelaren kan spela in den till den spelaren som sätter in den i mål. Alltså för man pratar ju ofta, eller jag gör ju också det, man refererar, det är bra underlag till, att ha. Man refererar ju ofta till hur mycket poäng en spelare har gjort. Han har gjort sådär mycket assist, han har gjort sådär mycket. Sen då tittar man tittar ju aldrig tillbaka och bara, men det var ju 12 straffar och det här var ju en jättebillig assist. Man kollar ju bara, han gjorde som nu, Mandžukić, han gjorde 22 mål. Vi kollade ju inte om 20 var på straff till exempel. Men för att man alltid räknar jävligt mycket poäng så men om vi säger så här, om man räknar in de här fantasy poängen som en riktig poäng, att man tar det, alltså du vet att skjuter man ett skott, målvakten räddar och så slår någon in den öppen kasse, ska det börja räknas i verklig fotboll? Nej, jag tycker inte. Nej, jag tycker det är bra som det är. Du är ensam om att tro att den här spelaren kan vinna Ballon d'Or. Det här blir spännande. Det var inte den här. Nej. Där har vi den. Där har vi. Okay. Carl Palmer på Jesper. Och så har vi Rafael Leão på Sabri. Ja, Musiala. Han vinner 24. Och Kvaratskhelia. Ja. Det är väl fyra bra bidrag. Ja. Några andra reaktioner? Nej, Musiala vinner 2024. Men det var ju väldigt väntat att du valde Bensko. I år, jag vet vem som vinner i år. Vem? Harry Kane vinner i år. Nej, helt övertygad. Nej, Tyskland vinner EM. Bayern Tyskland vinner absolut inte EM. Kan du ju börja med och de har inte ordning på någonting då. Men vilka vinner då? England. Absolut inte. Absolut att de gör. Åker ut i kvartsfinal. Nej, det gör jag inte. Absolut inte. Åker ut i kvart. Men däremot så kommer han ju han har goda möjligheter här nu på att vinna ganska mycket i Tyskland, även om det vore väldigt kul om han torskade också. För det är för att jag ogillar mig mycket. Men det kommer ju gå till den som vinner EM. Portugal och har då Harry Kane. Nej, det är inte säkert. Jo, högst roligt. Men Bellingham kan också ta den såklart. Ja. Men sen är det ju så här sjukt. Mbappé har ju aldrig vunnit den. Nej. I lägen nu. Så han borde ju få den. Ja. Ja, nej men de då får han det kommer ju absolut hänga på vem som tar det här EM:et. Det kommer ju såklart vara det, men Rafael Leão gillar väldigt väldigt mycket som spelare, men jag är lite alltså jag har han inte lite för nära till att checka ut och liksom jo, alltså det krävs för att vinna Ballon d'Or, då måste du ha en kontinuitet i din leverans. Ja, och då kan man ju ta Kvara som har varit mycket mycket sämre i år till exempel. Alltså han har ju... Jo, men det här är förutsatt att jag tänker att han går till en större klubb. Ja, nej, men det tror jag alla gäller. Nej, inte Musiala kanske, men Paul Palme vinner ju inte Ballon d'Or i Chelsea. Nej. Och inte Kvaratskhelia i Napoli heller. När vi skickade in det Kalle så sa alltså diskutera det här. Och så men tänk Leão under Klopp i Liverpool och så han får komma nu och leverera några månader här. Men Leão är ju en sån spelare som har, som du är inne på, han har ju sjukt stor potential, men han har ju den där attityden av att han typ liksom, jag vet inte, det är någonting som typ inte funkar rent mentalt, för att han kan se så otroligt loj ut och liksom så här. Men han har ju det här liksom. Och så tänker jag, Portugal, det är också ett landslag som skulle kunna liksom gå vinna VM 2026. Alltså, och han skulle kunna vara framträdande där. Sen tror ju inte jag att... Jag menar det. Du behöver ju ett bra landslag. Och Leão skulle kunna få träff en sommar och leda Portugal. Kanske nu i sommar, men då är han ju för dålig klubb. Sa vi ju VM 2022 också, han fick inte spela. Han hoppade ju in. Nej. Jag vet, men det jag säger så här, går han till en annan... Alltså, spela under en annan coach alltså. Du är ju körd på din gubbe, han är ju för dåligt landslag. Ja, det tänkte jag faktiskt. Då måste han ju vara helt överlägsen. Det tänkte jag inte ens på. Nej. Men det är ju samtidigt så här, Haaland kanske kommer vinna Ballon d'Or också. Ja, det är sant, men då måste Kvaratskhelia ha en helt orimlig säsong någonstans. Det kan han ju fri ha. Men framförallt så är det ju 10 spelare på hans position som är bättre.
och kommer vara. Jag gillar Kvaratskhelia väldigt mycket. Jo, men nej, men det är nej. Men du, som sagt, han gör inte i Napoli. Jag tänker att så här, om Real inte plockar Mbappé så tar de Kvaratskhelia. De skulle kunna ta typ Kvaratskhelia. Han lämnar upp där, de vinner Champions League, de kanske vinner ligan. Jag gillar Cole Palmer. Ja, Cole Palmer, han är lite av en... Han är 21 år, men lite late bloomer här i att han slår nu när alla pratar Foden, Saka och Rashford och sådär. Kommer Cole Palmer i vänsterfilen här nu och sladdar om allihopa. Jävlar vad jag tycker om honom. I ett dysfunktionellt Chelsea är han ju helt briljant. Kan användas på flera positioner. Och här förstår jag ingenting av vad Pep sysslar med faktiskt. För att det var ju så, han har ju varit tydlig med det Pep, att men Palmer ville lämna för att han inte kände förtroendet här. Och det, jag förstår honom. Varför fick han inte spela mer under Pep? Han hade ju varit, ja, tillsammans med Foden då, deras klart bästa ytter. Och istället för att lägga en miljard på Grealish, Palmer är ju om där. Nu används Grealish till vänster och Palmer mer centralt eller en kant, absolut, men ett offensivt alternativ. Jättekonstigt att släppa honom. Men det är inte så vant att de gör så. Alltså, Calvin Phillips, det är också en jättedålig värvning. Ja. Det är inte vant att se City göra två dåliga. Men här vill du, vill ju bara vara lustig, för det här tror du inte alls på. Jo, nej, men vi skulle ta honom om han var ensam om. Jo, här håller jag med om. Jag tror att det är tänkbart. Nej, det är tänkbart. Absolut inte. Ärligt talat, alltså England, återigen, det kommer ju komma en mästerskapstitel här snart. Nej, det gör och det. Kanske kommer den här Kane lagt av. Då står det mellan Bellingham och Palmer. Och så blir det Palmer som gör de där 7 målen i det mästerskapet. Alltså, jag tycker inte att han är så mycket. Nej, ni tycker att han är ute och cyklar. Vi ska ju vara. Alltså. Inte ute och cyklar, men han är lite kvar för att liksom känna att... Jo, men alltså, det är ju någonstans i framtiden. Vi ser inte, han ser inte att han ska vinna. Det liksom. Också. Jo, men man behöver ju se någonting nu. Alltså. Men vad var Harry Kane han var kött? Jag vet inte, vad var han? Nej, men alltså han har börjat spela i Spurs. Ja, det är osäkert. Nej, så att han är ju lite, han går ju under kategorin liksom trampar igång lite senare än de andra, så det här sen är bara, ju, där är bara början. Sett honom i Pep City hela på, det var där han var precis. Ja, exakt. Han och fick gå. Ja, och fick gå. Det var ju korkat av honom, men han bevisar ju att han gjorde fel. Ja, precis. Vem blir allsvenskans utropstecken 2024? Jag har svarat Tali. Ja, men det kan man ju inte säga igen. Han har redan varit ett utropstecken. Missförstod. Jag kan berätta hur jag resonerar. Och ni har den här häckengubben. Dabo, va? Dabo. Ja. Den här häckengubben. Ja, jag ser det där. Ah. Pontus Dabo. Och sen har du Bersant Selina. Men mitt resonemang var ju Tali. Jag tycker att han var bra förra året. Men jag tycker absolut inte att han var något utropstecken. Jag tycker att, jag tänker att nu i år med den trupp som Malmö har, han kommer få mycket mer kontinuitet i sin speltid. Malmö kommer slakta allsvenskan, han kommer vara stjärnan, han kommer vara allsvenskans bästa spelare. Är han kvar hela året, då vill jag se att han går över 25 poäng. Och det tänker jag inte är osannolikt. Nej. Alltså, men det är nästan kravbilden på honom. Men det är alla lag ju på, för jag tycker inte så här, jag tyckte han var bra förra året som sagt, men jag, nej, men han ska göra 10+15 om han är kvar. Hur mycket när Besara de här vann poängligan, hur många poäng gör man? 10+10 typ. Han tar inga fasta situationer. Han 15, det är ju... ska kunna snurra upp. Han kommer väl dra i sommar. Men okej, okay, det kanske var högt då. Men över 20 ska han ju gå. Okej, men ni har Dabo. Nej, men han fick ju... Nu är ju Samuel Gustafsson borta. Och jag tycker han var en riktigt bra fotbollsspelare. De matcherna han fick spela. Han startade väl bara typ 4-5 matcher. Men gjorde väl 4 mål. Bara 2 mot Malmö i den där matchen. Precis. Och han kommer få mer speltid i år. Och då kommer han växla upp som en av seriens bästa mittfältare. Men jag tyckte också att man såg en del i hans inhopp. Alltså sen är det, han konkurrerade ju med allsvenskans bästa spelare. Men han är ju också en sån där som kan spela på flera olika positioner. Alltså han kan spela lite till höger, i mitten. Så jag tror att om han får speltid, lite mer speltid här i Häcken, så blir han ju... Jag tror att... Jag har ju satt han som utropstecken, men det kan ju bli Häckens nästa stor försäljning också. Mm. Så jag tror att han kommer få se mer av Dabo i år. Spännande. Och så har vi Bersant Selina, Jesper. Jag gillar ju honom, men ja, du får berätta. Nej, men jag tror att han kommer att visa vilken bra fotbollsspelare han är. Det jag slås med av honom, det är att många som vänder hem, antingen så är de omotiverade eller så kan de vara motiverade, men att de ändå är nere på sitt, alltså, de är så långt ner i källaren att det går liksom inte att vända. Det är liksom karriären är över. De får inte fart på det igen. De har tappat självförtroendet eller fysiken. Men med Selina såg man direkt när han kom att han är fruktansvärt bra fysiskt. Alltså han är lätt i kroppen och jobbar väldigt hårt. Men att han inte riktigt hade... Alltså man såg ju hur han blixtrade till. Men det avgörande har liksom under hösten växlats upp. Att han i början inte riktigt hade det. Men ju mer speltid han fick, desto bättre blev han. Och jag tror han blev nyckelspelare för AIK. Och en kreativ kraft som de verkligen har saknat. Så jag tror att Selina... Jag har höga förväntningar på honom i år.
Tänker ni? Ja, bra spelare. Jag är lite orolig för att han är, det är lite för mycket Vincent till vibe i att han gillar att ha boll på fötter. Han kommer liksom krångla till det lite på mittfältet och så blir det inte så mycket poäng av det. Nej, det är min farhåga. Ja, men den farhågan hoppas jag inte stämmer, men jag förstår att folk har den. Ja. Sista frågan då. Om du fick välja land att vara fotbollsproffs... Ingen får svara i Italien nu, hoppas jag. Vad hörde du? Den här... Va? Men i Italien. Det gör ingen annan. Det gör ingen annan. Det är exakt därför som jag svarar det. För jag visste att de här kommer krångla till det. För de är lite coola. Nej, för att svara Italien. Coola. Vi ska svara Japan. Vi ska svara Argentina. För de har jävla köttbrickor där. Ja. Italien är ju bäst. Italien. Nej, de är bäst. De är inte bäst. De är långt ifrån. Japan. Det blir så klyschigt. Jag visste att du skulle svara Japan. För jag tycker att det är så jävla... Liksom, nu var det inte creddigt att svara coola. Nej, absolut inte creddigt. Lyssna, du, ät pasta 3 dagar i rad så har du tröttnat. Nej, det har du. Världens bästa nötkött. 5 år i rad. Nej. Det är bästa maten. Men nu är du vegetarian så jag fattar att du inte vill åka till Argentina. Det kan jag köpa. Och då hade jag då kanske varit tvungen att välja Italien. Mm. Alltså du börjar landa lite. Jag tänkte, det blir ju astråkigt svar. Fast det är det rätta svaret. Du framstår ju som väldigt trist där ute i stugorna nu. Du är ju en underbar och rolig person. Som väljer Italien. Du försöker liksom skapa någonting som inte existerar. Nej, men jag går bara efter mina egna preferenser. Jag älskar ju kött. Jag och jag har aldrig varit i Argentina, men jag har hört att det är ju asado. Dit man ska. Det man ska är ju kött. Världens bästa grill. De har världens bästa nötkött. Förstår du, få ett nygrillat perfekt, världens bästa nötkött varje dag. Det äter jag ju hellre än en pasta. Vet så här, när man som jag som blir stjärna i ett lag, då kan man ju ibland få ta med sig en vän och sitta på bänken. Här har vi dig. Så nu får vi följa med. Folk har Klopp assisterande tränare. Du har en assisterande du liksom, du föredrar då att liksom bo någonstans närmare Buenos Aires med någon, i någon haldas i ett argentinslag än att spela typ i Flora. Nej, men det var ju bara maten. Jag vet, baserat på liksom att vara där och käka. Nej, men jag hade ju hellre varit proffs i Italien. Jag hade ju hellre varit proffs i Italien, men nu skulle ju bara gå på maten. Och då, men förstå vad häftigt att vara... Fabbe, har du varit ute och rest i Asien, eller? Jag har inte varit i Japan dock. Men nu var... Du borde ju, det var oväntat att du inte var där. Det är mycket råfisk i Japan. Det gillar inte ens du. Men jag, nej, det gör du. Gillar du inte sushi? Jo. Ja, men gillar du råfisk? Ja. Okej. Ja, då... Wagyu-biff, du får ju köttet där också. Så att, Japan, det är jäkligt bra. Mixen och... Det är bra. Det är lite outside. Exotiskt. Men är man köttälskare, då finns ju inget annat. Just därför att det är så väntat att man ska liksom så här... Ja, men jag väljer Kyrgyzstan för att det finns liksom sjukt spännande matkultur där. Det tycker ni inte. Nej, men Italien är... Ni älskar pasta och pizza precis lika mycket som jag. Ja, men det är ju tråkigt. Det är inte så gott. Nej, men det är inte så roligt varje dag. Nej, det är... Alltså... Nej, men då får jag bara fråga. Eller du, fan, det går inte. Du äter ju inte kött. Men jag hade ju tagit ett bra grillat kött varje dag resten av livet än en pasta arrabbiata som du är ute efter. Nej, jag gillar faktiskt inte arrabbiatan just. Det är inte den jag går. Vad gillar du då? Du kan ju inte käka vongole, du kan inte käka bolognese. Men jag käkar fiskbland, absolut. Gå till Italien och säg att du vill ha tofu i pastan. Då, gud. Jag kan käka en... jag kan käka en margarita. Jag kan käka margarita liksom i... Hur roligt är det då? Du är en jätterolig människa i övrigt. Men du vill käka margarita resten av livet. Jag kan i alla fall gå och lägga mig ikväll och känna att jag ljuger inte för mig själv. För här sitter ni och pratar. Nej, verkligen. Sen har Italien det andra. Närheten till Stockholm och trevliga städer. Och man, jag går och lägger mig. Argentina skulle man... Själv. Vänta, men då, Boca Juniors på dagen och lite grillat nötkött på kvällen. Det låter fantastiskt. Ja. Ett år i Buenos Aires. Men ha så kul i japanska ligan. 4-4-2 spelar de där. Ja, exakt. Alla har spelat 4-4-2. Kan du inte assa Helmo? Det är bara ringa. Dröm. Ja, det var kul. Ingen valde Sverige, nej. Förlåt. Här är vi. Nu ska vi göra så att vi ska prata stryktipset. Nu är det tips-SM här på gång. Det är ju Sara, Dave, Aron, Klara och så är det ju jag såklart som kapten. Jag handlar om laget, jag peppar laget. Jag lyfter dem. Kämpa, kom igen. Bollen är rund, där kör jag varje sällan. Kom igen nu! Vi börjar med att titta till förra lördagens kupong. Mm. Och den såg ut så här. Och då var det ju alltså 6 stycken som vann 2,3 miljoner förra veckan.
Och det var väldigt nära att en vinnare drog hem över 14 miljoner innan Brentford avgjorde mot Forest i den sista matchen. Mm. Men vad var det jag sa om Middlesbrough Rotherham? Nej, men ni kommer ihåg vad jag sa. Det var 86% på Middlesbrough. Vi ändrade ju tecknet i kryss och vi lyssnade. Jo, gjorde det, var bra, för jag tyckte folk ute i stugorna gjorde det inte. Det var ju nästan uppe på, det var 80% tror jag. Och spikade. Ja. Jag la till krysset, men jag var ju värdelös i övrigt så. Men jag bara liksom säger, jag ger ju folket vad de vill ha, men ingen lyssnar. Det tycker jag är märkligt. Men en av de här sex då var en person som spelade 64 rader. Ja, plockar hem 2,3 miljoner. En man från Lund. Det stod någonstans att han förra gången han var för 50 år sedan, och då var det inte samma cash. Men det stod också att han runt 6:30 då, eller någonstans där, lite, eller matchen var igång, Brentford Nottingham, så gick han in och sa, fan, om Brentford vinner, då vinner jag 2,4 miljoner. Och då stod det 2-2 i matchen när han satte på den på tvn. Grejen är ju bara att när Nottingham gör 2-2, då gör ju Brentford alltså 3-2 efter 2 minuter. Så han måste ju satt på den. Smack mål! Smack 2,4 miljoner! Och här håller jag på en vecka med kupongen. Han har lagt in den för 64, så han hade inte ens koll på liksom att det kunde bli... Men förstår du känslan för honom då? Att han har ingen koll på raden överhuvudtaget. Han har bara lämnat in den. Och så går han in och så säger han så här: fan, om Brentford vinner, då får jag 13 rätt. Och så smäller det Mapei efter bara 30 sekunder när han sitter och tittar på matchen. Ja, det, det kan ju inte vara någon bättre känsla. Nej, det är otroligt. Men utmaningen då. Jesper, du var stark här inledningsvis. 10 rätt, 308 kronor. Sabri på 8 rätt. Jag och Fabbe med en knack i start på 7 rätt. Men det är lugnt. Nu, känslan är att prispengarna har jag avgjort. Jag tror inte ni får ni ihop några kronor. Alltså jag tror det. Får se vad tittarna tror. Men sen antal rätt såklart. Där, det lever ju fortfarande. Men ja, allt går ju som jag har sagt. Mm. Ja, men 7 rätt, när man har... Två helgarderingar och 7,5. Du blev lite hetare mot slutet här när vi spelade i höstas, men du var väldigt svag inledningsvis också. Jo, absolut. Det var mycket 7. Men det var jag växlade upp. Men hur ska ni hänga med nu? För min kurva fortsätter ju. Ja, det är väl det som är oroväckande. Men kommer du lyssna något på Fabbe till helgen, eller hur gör ni? Det var jag som la grunden till den här raden då. Så att det gick ju inte så jättebra. Jag skickade mitt till Fabbe nu, vi har pratat idag. Och vi är inte överens. Nej. Så är det. Men jag gjorde det mesta förra veckan, så att jag har låtit Fabbe styra över kupongen den här veckan. Så till exempel i matchen... Vi kommer komma in på kupongen, men till exempel matchen mellan Everton och Luton då, så känner jag att jag vill ha med Everton där. Men Fabio går emot. Du kör kryss 2. Okej. Givet. Everton riktigt iskalla. Känns väldigt bra. Men vi återkommer till det här. Det ska sägas här att tips-SM startar ju nästa lördag, den 3 februari, pågår till 9 mars. Och det är som vanligt då 6 veckor, 64 rader som man spelar. Man får ta bort den sämsta veckan. Lagtävlingen är också samma. Det är minst 4 till antalet, max 5. Mm. Och man får räkna bort den sämsta även lagtävlingen då. Och alla vinnare får skänka pengar till då den förening som man har valt via gräsroten. Ingen vinner alltså några pengar i egen ficka. Och ja, det är 125 000 att skänka i både lagtävlingen och den individuella då, om man vinner. Och andra pris 75 000, tredje pris 50 000 kronor. Var går Jesper Hoffmans pengar? IFK Lidingö. Inte för att de behöver mer stålar, men det fick bli så. Måste ju fostra Fred här, va? Så att, nej, det känns rätt. Så blir det då? Jag vet inte, Akropolis har ju gått i konkurs. Du får snicka ihop ett eget greklag. Jag får se om det finns någon greklag i division 7 eller något. Så. Men vårt lag i alla fall, som vi kommer tänk ha. Tänk om du hade kunnat frälsa dem. De hade kämpat. Vi har Sabri kvar. Han är vårt hopp. Han kommer att lösa det här. Sista chansen. Sabri är det tipsrätten. Vi måste orka februari ut. Vi kommer rädda oss. Jag tror många ögon på min sista 64 kronors rad i det då. Oj. Kan jag hålla kvar då? Men där kan vi ju säga att jag går in som favorit lite grann. Inte... Jag vann ju nämligen när vi körde i tipset. Ja, men det är väl en lagtävling, är inte det? Jo, men jag menar... Lyfta laget. Usch, vad du låter som en Barcelona. Vi var ju ett lag. Det här var inte klädsamt. Vi är ju ett lag, men jag menar bara att det finns en individuell tävling och det finns en lagtävling. Vi som hyllade din personlighet här innan. Även fast du var i Italien som...
Jag är lagspelare, jag vet inte vad du är, Axel. Men jag vill bara fråga en sak nu. När du pratar om det här heller. Ni är ju Bill och Bull nu. Ni är ju liksom ett lag. Ska det skiljas åt här i vårt lag? Eller nej, kör ni tillsammans? Nej, vadå? I fotbollsmorgon lördaget så är vi ju ett lag, vi tre. Ja. Och, jag är absolut inte med. Och Todd Åkesson och Hans Ahlstedt. Men ni kör tillsammans. Ska Hans få chansen igen? Ja. Ska Hans få chansen igen? Ja. Men vi är tufft han. Alltså, nu har de fått liksom en halv säsong att akklimatisera sig. Todd blir farlig, han är bra på Championship. Du vet inte hur bra koll Hans har på Championship. Han kollar Rotherham, han kollar Bristol. Han kollar alla möjliga lag där. Där är han stark. Sen blir det på Serie A dig också. Men det är vårt lag. Sen så är det så här, nytt för år. Vi ska skapa ett fotbollsmorgon tittarlag också. Som vill vara med och möta fotbollsmorgon lördag, fotbollsmorgon redaktionen och fotbollsmorgon vardag. Och då vill vi att ni som vill delta i fotbollsmorgons tittarlag skicka in till oss på Twitter och Instagram i DM att ni vill vara med i det här laget. Så ska vi plocka ut 5 stycken och motivera lite varför ni tycker att ni ska ha en plats där. Så ser det ut. Nu kan vi ta och titta på veckans kupong. Ja. Där som sagt, det är Fabbe som får dra vårt lass här. Och till exempel så helgarderade jag match nummer 1 och du tog bort 2 från Newcastle där. Ja, jag känner mig väldigt trygg i att Jesper går bort sig på enkla 1 Everton-Luton. Det kommer inte bli. Luton kommer minst få med sig. Du förstår att du har hört vad Lutons tränare har sagt då? Nej. Nej, det har inte det. FA-cupen vill de ju bortprioritera eftersom det är fokus på poängen kvar i ligan. Ja, men det spelar, de är bra. De är svårt att spela ingen roll om de möter City eller United eller nej. Everton. De är med i matcherna. Har de någon seger på bortaplan i år? Luton? Mm. Vet inte. Det spelar ingen roll. Har ju dock slagit Everton i år, ska sägas. Vet dock inte om det var på Goodison eller om det var på... Var det inte på Goodison? Vad sa du? Jag tror att det var på Goodison. Ja. Men då hur mycket prioriterar Everton den då? Som med tanke på deras tabelläge. Men lite bättre bredd i den där truppen ändå. Även om det är fortfarande ett svagt lag. Men jag känner mig jättetrygg i ettan där. Ja. Det är roliga när jag ser din rad, Jesper, eller dina rader. Det är, påminner väldigt mycket om den kupong som jag la. Jag ser match för match. Så jag kanske ställer mig bakom din mer än Fabbes i det här fallet. Men mitt lag... Så jag stöttar Fabbe 100% här. Det här kommer bli kanon. Ja. Sabri, vad är din känsla? Nej, men alltså match 1 är ju så jäkla lurig. Alltså för att man vet ju vilken potential liksom Newcastle sitter i. Men de har ju liksom 9 förluster senaste 11 matcherna. Så de är så oförutsägbara. Då är de ju rätt förutsägbara eftersom att de förlorar med dem. Nej, men alltså grejen är att de kommer från faktiskt 2 riktigt bra matcher. Alltså de slår Sunderland med 3-0. Sen gör de en jäkligt bra match mot City, fast de orkar ju liksom inte stå emot på slutet. Fulham kommer ju inte komma med samma tryck som City gör sista kvarten. De har ingen Kevin De Bruyne de kan kasta in till exempel. Men Fulham är luriga. Och här tror jag bara att inget av lagen vill ha krysset. Och någon jävla förlängning eller omspel eller vad det nu är. Här vill man ju gå vidare. Och Fulham kan vara lite luriga på hemmaplan. Så... jag gillar ju inte gafflar, men här känner... Dumt av dig att vaska tecken på match nummer 5 där, Sabri. Tycker jag. Sheffield United. Ja, de är så dåliga då. Så att... Ja, nej. Nej, jag håller med Fabbe där. Det är bara onödigt. Brighton är utslagna. Nej, det är de inte alls. De är vidare i Europa, men de är framförallt ett mycket bättre skadeläge nu. Och jag tror att FA-cupen är en sån här turnering de skulle kunna vilja gå och vinna. Alltså... ska ju jättemycket till såklart. Men där känner de att här är en möjlighet. Men är inte jättebra hos Brighton. Den är väl Sheffield United. Sheffield United har ju börjat de har ju börjat tagit lite poäng. Och spelat upp sig. Det är cup, det kan alltid hända skrällar. Sen har jag ju match 8-10. Där är mina bombspikar. Alltså Blackpool är ju galna hemma. Där förstår jag inte varför folk slösa tecken. Och Cambridge, det hör ju bara på namnet. Också Cambridge kanske. Cam, du måste vara lite, göra dem lite sexigare. Om du ska säga den här formuleringen du hör på namnet, säga något. Du måste göra dem lite sexigare. Vi vet ju hur allting kommer sluta. Det är liksom, det är nya pengar in på Hoffmans konto och så är det. Nej, men det är så här, min mamma har alltid sagt, ge dem svaga lite försprång. Så det är det vi har gjort nu. Andela, hittar ni vi på kan inte låta den här hybrisen vinna. Det vet ni, gubbar. Nej, vi kommer göra bort. Men ni kan få, alltså, några veckor till, sen kan vi köra ni tre mot mig. Jo, vi kommer kunna göra det. Jag lovar. Dobb.1/stryktipset, där hittar ni andelar om ni vill rygga de här kupongerna. Rygga mig, Fabbe. Jag har en jävla bra känsla faktiskt. Verkligen. Hur kan du ha det?
Jag har en jävla bra känsla. Men jag ska bara lägga till också att om man vill vara med i Fotbollsmorgons tittarlag så kan man också söka som ett kompisgäng. Man kan söka individuellt, men man kan också skicka in som ett kompisgäng. Man får gärna vara en del av en förening sen tidigare. Och man ska kunna vara redo att vara med via länk då i Fotbollsmorgon och kunna brösta lagets framgångar slash motgångar. Ansökningstiden gäller från idag till måndag. Så är det. Och Stryktipset är ju en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Åldersgräns 18 år, och om man upplever problem med spel så finns stödlinjen.se. Nu tar vi in Johan Gunterberg. Nu är det tips-SM här på gång. Det är ju Sara, Dave, Aron, Klara och så är det ju jag såklart som kapten. Jag handlar om laget, jag peppar laget. Jag lyfter dem. Kämpa, kom igen. Bollen är rund, där kör jag bara sällan. Kom igen nu! Jakten på ny förbundskapten, den går vidare och det senaste namnet som potentiell man för uppgiften är Jens Gustafsson. Och det är ju spännande, men då är ju våran fråga, håller han rent utseendemässigt för rollen? Med oss för att reda ut det här har vi nu äntligen artisten och bollgeniet från Lidingö på plats i studion, Johan Gunterberg. Välkommen hit! Bollgeniet, vad trevligt. Ja. Ja, jag trodde du skulle presentera mig igen. Jag är ju inte artist. Artisten, precis, har du gjort någon musik någonsin? Tveksamt. Hur är din... Nej, jag är riktigt svag. Riktigt svag. Är du dålig på det? Ja, jag har ingen musik. Du har ju bra, apropå Andy Jonsson, han kan sjunga också. Han kan sjunga, han är en jävel på golf så att han slår mig på det mesta. Men Weisse var ju... Inte han grejer. Weisse är ju the greatest of all time i cafeterian. Mm. Alltså cafeteria show. Det fanns ju alltid någon som hade kapitera show. Weisse är nummer ett. Ja. Han, är dock, han hade vi kunnat beskriva som artist, men iskall på boll dock. Ja, okay. Är han det? Ja. Rätt bra på golf, va? Nej. Men Johan, det har varit en hård kamp för att få med dig här i programmet. Men det har varit, mest varit lite dygnsrytmmässigt. Ja, men det är hur ser den ut för dig? Jävla tidigt. Men jag har ju helt sjuk rytm också. Jag vaknar ju vid 14. Så att, då blir det extra typ. Så jag tänker så här, det här du vill ställa klockan idag? Ja, verkligen. Alltså 100%. Men det är... Men hur ser din vardag ut då, om du vaknar vid 14? Alltså exakt samma som alla andras, bara att den är senare. Okay. Alltså så här, jag vaknar vid 14 och sen så... Eller tjej, alla kanske inte gör så. Ligger man i sängen ett tag, kollar lite. Och sen så försöker hitta på något att göra. Och sen så gör jag det jag kommer på. Okay. Och så kanske man käkar något. Och sen på kvällen sitter man med TikTok och kollar. Nej, men det är jävligt avslappnat. Och dygnsrytmen är ju för att jag inte behövt ställa klockan i typ 10 år. Nej. Och då låter jag kroppen säga till mig när den vill sova. Och då blir det där automatiskt. Just det. Och Christer Lindarv har samma dygnsrytm. Okay. Det är skönt att någon... Är det honom du ringer på natten? Ja. Men det är skönt, man kan chatta, han är vaken. Så jävla nice. Men när slocknar du då? Det är någonstans mitt i natten. Fem ungefär. Ja. Det känns ändå ganska unikt. Som sagt, det är väl du och Lindar då? Ja, och Kille, min parhäst om man säger så. Ja. Vi har exakt samma. Och det bara blir så. Och jag tycker det är rätt skönt. Det blir ingen stress. Man bara tar... om man ska skicka iväg någon mail eller någonting... Så kan jag liksom, då vet jag att bara jag får iväg det innan jag somnar så kommer de ha det när de vaknar 8. Så det blir så här, bland någon stress att hinna med något för att jag har hela min natt där och ingen stör och sådär. Ja, just det. Jag tycker det är skitsoft. Och sen, du kollar väl en del basket också, va? Ja, precis. Så den rullar precis på nätterna. Exakt. Stor NBA-entusiast. Ja, otroligt. Obehagligt, tror jag. Okay. Lite mer om fotboll. Ja, nej, men, det är verkligen... passion. Och vi snackade om det. Han är ju barndomsvän med min barnkompis. Christian Kotras. Legend. Vem var bäst? Alltså det var fram och tillbaka. Men jag skulle säga att allt som allt jämna. Det skulle jag ändå säga. Och det tror jag Kotras håller med om. Alltså, men jag hade en period när jag var bättre först. Sen blev han bättre än mig. Och sen nu skulle vi nog vara väldigt jämna, tror jag. Mm. Men jag uppskattar. Du är i alla fall ödmjuk. Jag kan inte säga detsamma om hans svar. Han hävdade att han var stark. Du var väldigt bra, men han var ju etta. Han är mycket bättre i defense. Jag gillar inte att spela defense. Jag fokuserade bara på anfall. Men hur lovande var du inom basketen? Nej, jag var ju en av de största talangerna som har kommit fram. Nej, men... alltså så här, jag har inte speeden i defense. Alltså för högsta nivå. Mm. Men anfallsmässigt... Klarar alla nivåer. I Remco fortfarande. Det vet alla. Svensken är mig.
Nej, Jeffrey, min nära kompis, var ju där. Och sen nu är det på gång. Bobby Klintman kommer ju gå i draften 100%. Och sen har vi han Elliot på gång. Och sen har vi också Pelle Larsson som är rankad högt. Galna Pelle Larsson. Du kan inte på fyra namn. Ja, verkligen. Det kändes som den sista gubben där var ju på innan. Pelle Larsson. Svensk basket. Se upp. Okay. Det ser bra ut. Fan vad kul. Som vi har väntat. Sent i karriären tror jag också Ludde Håkansson kan ta sig in som så här liksom. För han blir bättre och bättre. Men den här nya gubben nu då, som är 2,30, den här... Wembanyama? Ja. Mm. Jag är så jävla förbannad på den där jävla coachen, Greg Popovich, som är så här... Han är ju legendcoach, man kan ju inte klaga på honom liksom. Det går ju inte. Men han liksom har fått för sig att han inte ska... Så här, det ska inte vara någon press på honom. Mm. Så han får inte bollen. Och det blir så jävla irriterande, för jag har honom i fantasy också. Så det blir mindre poäng för att han får inte bollen. Och det är helt sjukt. Alla bara, vad fan är det som händer? Och så spelar de honom lite också. För de har alltid hållit på med så här load management, som jag tycker är så jävla överskattat. Så här, spara kropparna. Okay. Liksom. Han spelar typ så här 24 minuter. Men är det för att han är så lång då? Eller? Nej, det är bara för att Greg Popovich är dum i huvudet. Okay. Det är så jävla irriterande om man sitter där och bara, det hade kunnat vara livets show redan första året nu. Mm. Alltså verkligen så här, förändra sporten. Mm. Så får han knappt spela och nu kommer så här All-Star Starters. Hade han fått start, liksom spela ordentligt från start, då hade han varit, jag tror att han har varit All-Star Starter nu. Liksom. Mm. Så förstör hans legacy. Han kommer kanske inte ens bli Rookie of the Year. Liksom. The Greek Freak då? Ja, det går bra. Uh-huh. Han är underbar. Vad är det han heter nu igen? Giannis. Kan du uttala efter att du bjuder på middag? Jag kommer inte ihåg vad han heter, men det är någonting Antetokounmpo. Ja, snyggt. Han är med middagen hemma. Du kan inte uttala mitt efternamn, men det där var ju... De bytte ju coach nu, sorry. Nej. Doc Rivers ska ta. Jag är inte bra på coaches. Tyvärr, du får inte så mycket backning här. Du kan snacka basket i fotbollsmål. Det är en trevligt intro tycker jag. Men däremot så har vi en bild här från någon form av vårta som pajade den proffsdröm. Fy fan vad pin. Vad hände där? Vad var det någonting? Får inte jag se bilden? Jo, jag måste se. Kul att kunna se det. Det är ett utdrag från Aftonbladet, tror jag. När det är en artikel. Ja, det här vill se alla. Ja, vi får se om det dyker upp. Men då står det i alla fall att vårta pajar proffsdrömmarna på dem. Så ja, det stämmer ju inte. Det är ju sån jävla smörja. Okej, okay. Vad var det som hände? Nej, men jag hade en jävla vårta på foten. Och då hade jag en flickvän här. Hennes mamma tyckte det var lite äckligt att jag hade en vårta och gick runt i duschen. Där har vi det. Med den liksom. Och så tänkte jag så här, men fan, jag vill bara få bort den snabbt. Så jag drog till så här laserläkare. För jag tänkte så här, då trodde jag det liksom skulle bli så här, bara zip, och så skulle man vara borta. Annars kan man ju bara så här köra vårtmedel. Pino har vårta för övrigt. Det är till. Det var länge sedan nu. Vad säger du? Jag lovar. Men, och sen så drog jag till någon sån här jävla grej. Och så körde han. Och så blev det liksom ett sånt här stort köttsår i min häl. Precis innan landslagsläger. Och dum som jag var då. Växte upp med så här, tough guys don't get sick. Från min pappas liksom. Attityd. Mm. Som också var bra i basket, va? Ja. Riktig kung. 5 SM-guld. Och var ju så här expertkommentator på SVT förr. Och så. Men han... eller jag ville ju liksom tänka så då. Att så här, nej, jag kan inte liksom ställa in för någon jävla... Det hade ju varit för pinsamt också. Ställa in på grund av en jävla vårta. Mm. Men liksom så här stort kött så. Jag gick på tå i 2 veckor. Jag är ju ganska så här disciplinerad. Så jag satte inte ner den här hälen på 2 veckor. Så då börjar det liksom bli så här överbelastning på navikulare, som den heter i foten. Och sen spelade jag läget med så här, jag hade fortfarande såret. Det var ju skitstort och gjorde ont som fan att gå på. Så spelade hela det där läget. Och det var ju sånt där läge när de tänker att det är jättebra att träna 3 timmar i sträck. Okay. Och gärna 2 gånger per dag. Ja, just det. Det var inte så jättebra för... Och sen till slut så gjorde det bara så jävla ont i den där jävla... Liksom, överbelastningen, att jag bara, fan, jag kan inte men gå. Vart fick du hela laseridén ifrån? Alltså, drog du bara dit själv? Ja, men jag tänkte så här, hur fort, snabbt... Googlade du så här? Ja, vi googlade lite då liksom, och tänkte så här, fan vad nice om det bara blir så här, liksom. Och det var inte så smart. Men det var bra. Det var det bästa som hänt mig. För det var då jag började tänka på andra saker än basket. Okay. Typ, jag gjorde en så här hemsida som heter leadingbroad.se som du hade koll på. Mm. Började hålla på med humor istället, liksom. Ja. Och sen blev jag frisk i foten, så började jag spela igen.
Bara för att testa på hur det var att vara basketproffs, så märkte jag bara, fan, jag tycker det är mycket roligare att göra så här pruttvideos och sånt. Så då gjorde jag det istället. Men det där är en jävligt pin artikel tycker jag, för att det framstår ju lite som att jag är en liten gnällkärring liksom. Oj, förlåt, det får man inte söka. Bipa det. Men nej, men som sitter och gnäller i media, men jag tyckte bara det var... Jag gillar bilden. Ja, för fan, vad äckligt. Du bara lägger fram, usch, det är så synd om dig. Vi är ju mycket snyggare nu. Det ser väldigt, väldigt ung ut. Ja, jävligt ung. Och blek. Alltså, det är någonting med ljuset. Men det var vinter, det var... Ja, ljuset. Fanns större problem med foten där? Ja, men det var lika vitt ute då. Det var jättemycket snö, minst. Ja. Ni ser julgrejer där också. Ja, precis. Det där är... Publicerad 28 december. Så det, ja, det... ja, för fan, men det var... Ja, det var som sagt det bästa som har hänt mitt liv. Jag var skadad i 2,5 år. Ja, så pass. Ja, det vägrade läka liksom. Men nu har du återhämtat dig? Ja. Ja, och bara känslan av att jag kunde börja springa sen igen. Och så, en sån jävla skön känsla. Mm. Det var helt sjukt. Kunde inte liksom ta ett ordentligt steg på 2,5 år liksom. Så det var sjukt. Mm. Men, Men din relation till fotboll då, Johan? Strönet, förutom att du har en karaktär som vi ska komma in på. Ja, nej, men otrolig passion för landslaget. Mm. Och också under uppväxten liksom så här, otroliga minnen. Jag har med mig en grej som jag tänkte visa som man fattar liksom intresset, som är, jag tror att ni kommer få känslor av också. Men det är så här, landslaget när man var liten, alltså det var ju så jävla mäktigt. Mm. Alltså så här, bara se typ spelarbussen liksom med alla Albeck liksom. Ja. Det är han. Alltså så här, Anders Svensson och där. Och när liksom VM 02 som jag tycker är det mäktigaste, och EM 2004, de två mästerskapen. Mm. Jag var också nere på VM 2006. Men då var liksom då hade ju Tommy Söderberg lagt av. Då blev det lite tråkigare tror jag, i omklädningsrummet. Han var ju liksom glädjespridan, kändes det som. All heder till Känns som en karaktär du skulle kunna göra bra också, Tommy Söderberg. Ja, men det är en touch av det i steget på Sanking. Ja. Alltså, han hade ju högst problem. Mm. Men jag älskar... jag saknar Tommy Söderberg där. Men 02-04, så här, otroliga minnen om man så här, samlades kring matcherna och... Mm. Och vi hade ju chansen i de två också. Det var ju 0-4, alltså då straffläggning från semi-EM. Mm. För fan! Ja, men alltså, med tanke på att Sabris grekiska vän Iko vann, så hade ju faktiskt Sverige kunnat gå hela vägen den sommaren. Allt. Och även 0-2 hade vi inte gått hela vägen, men Turkiet i kvarten. Då är sen hade det varit brassarna liksom. I semi, men vilken grej. Mm. Och Turkiet slog vi för att gå till mästerskapet 0-2. Ja. Japan, Sydkorea, precis. Ja, men Sydkorea hade de ju bronsmatcher. Oh. Var de i bronsmatch? Mm. Turkarna tog bronset ju. Sydkorea var sådana där fuskare där. Ja, exakt, de fuskade. Ja, hemmaplan. Men det är så jävla sjukt hur sådana här minnen sätter sig. Därför blir jag så jävla besviken. Nu när vi liksom, vi kan inte hålla på och missa mästerskapen. Mm. Det funkar inte. Nej, det är definitivt. Nej, men det är ju fortfarande att vi missar. Okej, att vi missade Qatar. Visade sig vara en ganska underhållande turnering i slutändan då. Men att missa Tyskland i juni med det här spännande laget som vi har ändå. Alltså det finns ju många spelare i det här laget som man väntar på ska liksom explodera. Nu har de inte gjort det. Det är konstigt. Många så här gnäller på typ så här, det är väl ingen som vill ha jobbet så här dåligt. Va, vi har ju jättemånga roliga på gång. Mm. Mm. Gökeres. Ja, verkligen. Vilken jävla hängst. Ja, men det var ju, för det är ju en bra brygga in till vårt segment här då. Ja. Dina egna kriterier för förbundskapten Johan. Ja. Det lite handlar också om att ha lite någon liten glow med sig, tänker jag. Ja, men alltså, man är så trött på de här, så här förbundsvalen liksom, så här, knegat på kontor eller på förbundet då. Alltså så här, man vill ju ha, alltså, så, hur ser det ut i Europa? Alltså det är ju så här kungar som man liksom. Fan, Pep Guardiola, om han glider in på nattklubben, då stänger de i den där klubben. Ja, ja. Alltså, förstår ni? Och de här grabbarna som är unga nu. Om vi spelade nu, då hade vi lagt av i landslaget. För vi börjar bli gamla, liksom. Mm. De här unga, de har en helt annan mentalitet. De behöver, alltså det enda de... Jag har ju pratat om det här. Det är konstigt att man ska prata om något som man redan har pratat om. Jag la ut ett klipp, jag vet inte om ni såg det någon gång, men jag skickade det typ till hit eftersom jag var med förra gången. Mm. Men sen när man ska prata om samma sak igen, blir det så här, fan, vill man typ säga de sakerna? För att det, men alltså, jag upplever att de som är med i landslaget idag,
De har en helt annan mentalitet. De kollar på porr och Tinder. Det är det enda de bryr sig om. Liksom. Så var det inte under Turbo Svensson. Nej, precis. Turbo. Han har aldrig kollat porr. Fan vad kul. Han kan tänka sig. Det är det enda vi gör. Ja. Men, alltså så här... Och för att bli framgångsrik på Tinder och sånt så räcker det ju med att vara fotbollsproffs. Mm. Alltså det är ju skitbra att vara fotbollsproffs. Mycket pengar och så här, snygga fotbollströjor och så bara tjejerna bara, ooh, gud vad spännande. Men för att bli en riktig sån här legend så måste man göra det bra i landslaget. Det är samma sak med hockeyn egentligen. Mm. För att bli en liksom sån här som igenkänd som alla vet, så här, fan vad mäktig den här personen var. Och då behövs ju resultat liksom. Mm. Då tror jag att man behöver en stjärna i omklädningsrummet. Mm. Så, och som går där nere som är så här, snygg. Mm. Utstrålar liksom vinnarmentalitet. Och som de lyssnar på och tycker är coolare än dem. Ja, så här. Och, ja det här är ju mina... Jag har ju ett gäng då. Alltså min första var ju solklart Zlatan. Alltså så här, men det känns ju ganska omöjligt. Men då vill jag ha Zlatan som förbundskapten. Och sen Johan Mjällby och Mellberg som en sån här backstab. Fattar ni de där jävla grabbarna nere vid sidlinjen? Ja. Mm. Petter Hansson. Alltså, du ställer ju Friends bara med dem. Mm. Ja. För det var precis, Zlatan var på första plats på listan. Ja, precis. Och sen så... Nej, men hade det inte varit för att han tog det här jobbet i Milan som vi fortfarande inte vet vad han ska göra, men hade det varit som så att han hade varit sysslolös, ja, då tror jag att frågan hade kommit ut. Ja, säkert. Men jag tror att den dagen han väl vill så kommer han bara se till och, för många blir så här, vågar de ta Zlatan? Så här. Mm. Och då blir det ju som precis som det blir med landslaget. Om han vill vara med, som när han gjorde comeback, då bara sa han det i media så var det klart. Liksom. Ja. Han bestämmer. Ja. Om han vill bli förbundskapten så kommer han bli det någon gång. Och då kan jag säga så här, den showen vi fick av Zlatan som spelare, vi har inte sett den största showen från Zlatan än. Det kommer bli när han är förbundskapten. För de presskonferenserna, inte omöjligt. Det kommer vara slutsålt. Ja. Att få en plats på presskonferensen bara. Alltså, men det får inte gå för lång tid heller. Utan nej, liksom, han har 10 år här nu där han kan fortfarande leva på det han gjorde som spelare. Och ärligt talat, alltså, han är ju enorm i Italien såklart. Men alla de jävla olika direktörsrollerna, det är ju lite bortglömd i det. Att sätta dig på podiet framför det svenska folket, då är han ju tillbaka på den nivån. Att han sitter där liksom, 4-0 hemma mot Liechtenstein, alltså att de torskat och kan sitta där och svara Wales, på Wales, Wales borta. Exakt. Alltså, och jag bara tänker på när han ska så här presentera spelartruppen första gången. Han kommer ju komma in bara. Mm. Alltså, alltså, det kommer ju bli så här farligt. Alla bara. Zlatan är här. Alltså så det är det, och fatta vilken kraft han har då liksom i omklädningsrummet. Vi har ju snackat med Albin Ekdal om det, hur det var där liksom i omklädningsrummet och sånt där. Han snärtar ju folk så här med handduken. Klimpen. Ja, det nej, det låter som Zlatan. Ja, det är den här maktspelet. Gjorde ni det i omklädningsrummet? Det är en klassiker. Jag har aldrig... Fick jag aldrig så... till. Man fick ju aldrig till den. Nej, jag kan tänka mig att Zlatan var king på det. En kompis som var grym på det där. Ja. Det var ju helt hopplöst. Jävlar, det gjorde ont på riktigt. Okay. Men Zlatan första plats, andra plats då, om man inte får Zlatan så... Nej, men det var ju, i och med att jag hade Mellberg i min trio där så var det jävligt kul när du började snacka som Mellberg. Ja. Då blev det så här, fan vad roligt ändå. Han är ju så snygg. Alltså så här, kolla vilken jävla aura. Alltså det är bara så kul att ha en sån där jävla man nere vid sidlinjen. Ja. Och så här, för då blir det ju spännande att se, vad kommer han ha på sig i den här matchen? Blir det träningsoverall idag eller blir det liksom... Alltså det är kul att bara följa det. Och det tycker jag också behövs kring landslaget. En liksom, någon slags här stjärnstatus som gör att det blir lite extra, liksom, vad ska man säga... Han får ju respekten med sig. Ja, men snack kring landslaget i media också. Så det blir mycket roligare när man tar någon så här... Men det är allsvenskan coach. Det sa ju Amadeus nu när han pratade om när BP tränar. Då kliver han in i kvadraten och är fortfarande bäst. Ja. Så att det är liksom fortfarande en väldigt hög nivå. Spelat på den nivån så att grabbarna i laget fattar så här, okej, okay, han är ju fan, honom borde vi lyssna på. Men jag är helt inne på ditt spår där, alltså med tanke på att vi har så jävla bra spelare men de kommer från en helt typ annan generation. Ja. Och här blir det ju inte samma kulturkrock. Alltså det behövs bara någon som kan förstå dem lite så kommer de kunna leverera. Det är det här med Janne ska möta då, Deja. Alltså det är sån jävla krock. Så att det är... Och jag gillade ju Janne som fan, jag tycker han var skön. Jävligt nice också att han släppte på prestigen där och tog med Zlatan den sista gången. Det var ju mäktigt liksom.
Så jag gillar Janne som fan. Men sen blir det bara att det hände lite konstiga grejer där på slutet. Det var, liksom, det var dags. Liksom. Man märkte ju på laget, så vad fan, Azerbaijan. Liksom. Är det det sämsta resultatet? Ja, det är, man det, är väl det. Det är där uppe. Ja, det är det. Vi är med och slåss i alla fall. Ja, helvete. Men det var ju så här, vi har slutat liksom. Ja, ja, verkligen. Bär ut gubben. Ja. Om det inte blir Olof, då har vi ju fler alternativ. Ja, alltså jag... Ljungberg som jag varit inne på. Mm. Alltså där tänker jag ju, jag var ju aldrig för så här Ljungberg som värsta så här ledaren när han spelade. När han blev kapten tyckte jag det var lite så här, jag vet inte fan liksom så. Men jag tycker det syns nu när han är med i så här via play-sändningarna att han vill bevisa typ för Sverige att så här, hur bra koll han har på fotboll. Och man tänker på vad han gjort som spelare. Just i landslaget hade han ju lite otur. Det var ju typ så här skador där. Först var han ju med i EM 2000. Det var ju så här, det var inget bra mästerskap. Det blev ju flopp. Även om gruppen var rätt tuff liksom, så ska det alltid bli så här fiaskorubriker och sånt. Mm. Men sen 02 så var han lite skadad och strula. Mm. Och liksom folk förväntade sig mycket. Han hade liksom röda som han har där. Mm. Och så blev det liksom ingen jätteframgång i 02 för honom just. Även om laget gjorde det jävligt bra. Och sen så EM 2004 var han ju grym tycker jag. Men kom liksom lite i skymundan av att Zlatan kom fram och alla ville ju, alla älskade ju Zlatan liksom. Mm. Och Henke och sånt där. Comebacken när han kom tillbaka 04. Så att han hamnade liksom i skymundan. Kommer tillbaka varje land. Smart. slippa de tråkiga borta fighterna. Nej men och så byta, de åkte för sig privatjet va. Jag tänkte såhär, du dubbelbyte i Warszawa med flyg. Overlay. Nej men och sen så 06 när han blev kapten och såna där saker, så det var ju inte ett jättebra mästerskap heller. Även om vi gick till åttondelen, alltså idag hade man ju dödat för att få komma. Ja, men vi underskattade den eran. Alltså ja. På grund av 94 typ, så trodde vi liksom att så här, vi ska ta brons typ. Så att de här grabbarna, de var ju typ bättre än 94-erna egentligen. Mm. Alltså 94 kan man ju titta på och säga, jag har noll disrespect mot de legenderna nu. Det är jävligt försiktig. De ska man inte trampa inte börja med tår nu. Men de hade ju en ganska lätt väg får man ändå säga till. Även om man ska också leverera. Alltså så här, all respekt liksom. Men de här grabbarna, alltså vi slogs om semin där EM 2004 mot Holland med ett jättebra lag liksom. Ja. Och det var kul att titta på. Fan, vi hade ju massa jävla highlights där. Typ Bulgarien i öppningsmatchen och så här. Inlägget där och Henke bara flyger. Alltså det var så jävla snyggt. 5-0. Ja. Alltså vad fan, det var ju kul. Ja. Ja, ja. Och sen så slutade ju Söderberg och då blev det lite tråkigare, kände man direkt. Roland Andersson. Ja, Roland, det var ju han var rejält. Men Lagerbäck var ju bra, men den där glädjen som fanns med Söderberg tror jag försvann. Ja, men det finns nog någonting i det. Jag tror att Tommy, han gick nog hem i, alltså, både hos Zlatan och Torbjörn Svensson. Han var ju omtyckt av alla. Men alltså, så här, i två ytterligheter liksom. Jag tror att det var viktigt för hela laget att Tommy var där. Ja. Men vi ska återkomma. Och sen bara sista, 08. Ja, okay. Så känner man, då var ju vi på det gänget på det. Liksom. Henke kom tillbaks igen. Det tycker jag är taskigt mot Elmander. Han tog oss i mästerskapet. Ja, vi får återkomma till mästerskapet 08, för jag vet att du väldigt gärna vill prata. Men jag skulle bara säga att jag var där, och Zlatan gjorde ju drömmålet, och sen så den här Petter Hansson-grejen, och så, som vi kom in på nu när det blev lite paus, så att så här, äldre fick starta, Daniel Andersson startade i premiären mot Grekland. Ja. 13 år efter Prime. Men gjorde det rätt bra faktiskt. Det var rätt okej. Okay. Vi har haft lite mic-strul, men så, Fabbe, du sitter kvar, men du har ingen mic. Nej, jag är mutad. Ja, så du sa precis att du är mutad, om det kanske gick in i min. Oavsett, angående Petter Hansson då, något, du har ju själv en karaktär som heter Petter Hansson. Och den är byggd på Gary Sundgren. Ja, med på Gary Sundgren. Du sa ju när vi snackade här, jag var ju med på länk en gång. Ja. Att det är ju inte Petter Hansson. Alltså, Petter Hansson... Bara ett bra namn tycker jag. Vilket blir lite oturligt för att den är inte lik Petter Hansson. Petter Hansson är mycket mer så här stabil brunker liksom, medan Gary Sundgren är lite mer så här, avlång, ni förstår. Om ni fattar. Så att det passar ju egentligen inte perfekt om man tror att jag ska vara Petter Hansson, för då hade jag ju sprungit på ett annat sätt liksom. Det är precis, namnet blir lite förvirrande. Men så här är det ju då, Johan, att den person som din karaktär är uppbyggd på då, Gary,
har vi med oss. Nej, är det sant? Vi har med oss, Gary. Fy fan, vilken legend. Och du är live. Ja, visst. Ah, shit, vad mäktigt. Du har lurat där bredvid dig. Tjena, Gary. Jag tror att jag ska komma ut ur högtalaren, kanske. Tjena, tjena. Tjena, hur fan är läget? Det är bara bra, själv då? Nej, det är bra, det är bra, det är bra. Oj. Du, ja precis. Vad var det? Det var känns jävligt mäktigt. Jag tycker Gary är en jävla legend. Det är en hyllning alltså då när jag rör mig som dig där. Tycker ja, du att det är likt? Fantastiskt. Ja. Det är helt suveränt. Så att det, men du undrar, vad fan är mitt gage egentligen då? Får ni lösa. Hur många miljoner har du tjänat på Betsson? Det här är väl en jävla nice förbundskapten också. Det går rykten åt att tjäna massa pengar på mig liksom, så att det tycker något blir få i varje fall. Men alltså på riktigt, förbundskapten Gary Sundgren, det hade varit jävligt nice alltså. Nej, jag skulle aldrig falla min. Men jag kan säga två namn. Det är Jonas Terns och assisterande Stefan Svart. Där har ni dem. Det skulle vara det bästa. Det är old school. Det är old school. Nej, men Jonas Terns kan så mycket fotboll så det är folk fattar inte. Utan han är otrolig. Det hade varit kul. Det hade faktiskt varit kul. Men Gary, hur mycket har du sett av Johans karaktär Petter Hansson? Ja, jag kollar lite grann nu. Jag har lille man här hemma som har visat lite grann. Så att vi satt och garvade här för en liten stund sen. Så att ja. Det var lite, väldigt roligt att se faktiskt. Ja, men kul. Och tack. Hur likt skulle du säga att det är i kroppsspråk och hur han rör sig och så vidare? Nej, vi satt faktiskt och garvade för en halvtimme sen och då tyckte du liknar mer lustig i kroppen än mig tycker jag i alla fall. Fan vad bra. Nej, men det är väl kul liksom. Någonstans finns det väl lite mig kanske. Ja, men jag tror nog det är inte bara Gary Sundgren, men jag känner att det är en slags blandning av alla fotbollsreferenser man har haft. Jag gillar backarna som gick in och krigade för svenska landslaget. De vi saknar idag faktiskt. Ja, precis. Ja, men jävligt stort alltså. Gary, det här är jävligt kul. Jävla legend alltså, på riktigt. Men du skulle... Ja, jag bugar och bockar. Du skulle inte kunna tänka dig att kliva in som förbundskapten av Gary? Det skulle aldrig hända i hela mitt liv. Vem vill ta hand om det här landslaget nu som är i kras nästan? Så att nej, jag tror det blir väldigt tufft för den som tar över. Så att nej, det räcker med fotboll. Jag har fullt upp och följer grabbarna. Ja. Men vi måste också kommentera din fina tröja som du har på dig. Ja, det är nice. Som gör AIKs jultröja. Där det ju står, have yourself a Gary little Christmas. Ja, den är sagolikt. Den är sagolikt skön och den har på mig varje kväll. Så att ja, får se mig själv i spegeln. Dubbelt ibland. Vinkla ner lite. Ser man bättre där? Oh, fy fan vad nice. Ja, det är Gary på tröjan. Det är den där klassiska bilden med AIK 02 typ va? Ja, det är det. Det är den tröjan. Vad har du för storlek så kan jag fixa en åt det. Ja, det vore kul. XL eller XXL tror jag blir bra. Men det där är ju... Lite likt. Ja, men det finns en bättre, vet du, en sån här landslagsbild när det är likare tror jag. Men jag vet inte. Jag försöker inte vara exakt Gary där. Nej, jag fattar. Ja. Det är bara... Ja. Men Gary, väldigt roligt att du ställde upp och pratade lite kort med oss bara. Det var så lite så. Stort tack. Ha det bra. Kul att se dig. Ha det bra. Ja, bra, tack. Hej. Fan, vilken legend alltså. Ja, väldigt verkligen roligt. Och ja. Borde ha Gary också här i studion någon gång. Mm. Prata mycket landslag och alla. Liksom, det är ju precis. Ni har tunga gäster. Den som har gjort flest matcher i hela liga. Kan det vara så? Gary, det borde jag frågat honom. Men... Är det så? Ja, han är väl en av dem. Han är högt upp där. Han tror det. Apropå liksom, meritlista. Stort. Isak Nagy. Ja. Var det Real Santander eller var det Zaragoza? Zaragoza var det nu. Man blandar ihop där ibland. Ja. Kul att han nämnde gaget där. Att han vill ha en liten swish. Ja, det är kul. Det får jag lösa. Ja. Det är han värd. Inte vidare på oss där. Nej. Alltså nästa gig. Nu är inte du då. Ja, men, du får ju hålla mycket sen, Axel. Men du måste berätta mer bara, Johan, om din karaktär här, Petter Hansson. Liksom, jag förstår att det är liksom lite inspirerat av Gary, ja, men mer om hur du tillkom. Och, ja, men vi gjorde en VM-låt ju till 2018. Ja. Och sen så var det bara att en del av den videon så sprang vi runt lite på Bosön på den innehallen där. Och gjorde lite dåliga tekniker och sådär. Och så när jag satte på mig outfiten så bara
började jag röra mig så, för att jag tycker det är kul att springa lite så liksom. Mm. Och sen så när vi släppte den videon så satt jag hemma bara och typ så här, tyckte de klippen var så lite roliga ut, och även Krille då som är Chris Ronaldo. Spring snabbt. Så jävla dåligt namn. Alltså så dåligt det kan bli. Alltså om man ska hitta på en fotbollskaraktär så är det så jävla dåligt att välja Chris Ronaldo, tycker jag. Så det var lite kul. Och sen så behövde jag bara ett namn till min också, som var Petter Hansson. Tog jag då. Ja. Och sen så la jag ut lite med det, och så blev det rätt hett. För jag hade en när jag typ så här, det är som att Petter Hansson gör mål och så blir han glad och springer. Ja. Och då började folk göra det klippet och skicka så här. Så det blev en ganska stor grej kring den låten, för oss i alla fall, bland vår publik liksom. Och så bara jag kört på lite. Jag tycker det är kul att larva mig ibland. Ja. Sugen bara. Ja, det här var ju kul. Det steg. Ja, just det. Mm. Jag håller ju faktiskt inte med Gary. Jag tycker Lustig har ett ganska bra steg. Han är ju liksom atletisk på något sätt. Det finns anledning till oro. Det är liksom, det är väldigt roligt i all sin enkelhet på något sätt. Ja, men det var kul faktiskt på den här när vi spelade in det här. Det var ju under corona, så det var helt tomt runt. Men så ställde vi oss och slog frisparkar. Och min första, så tjongade den rätt i ribban. Så det blev, så här, det blev bara kul. Lustig blev helt kockad. Här, det här är rätt i kryssribban typ. Alltså riktigt bra tillslag där. Bättre Lustig. Ja, fan. Men ja, det här är, som sagt, det är kul att bara se när med löpsteget på Petter Hansson. Ja. Ja, det är... men och så har du ju Sanken. Ja, ja. Som är hockeyvarianten. Mm. Vad måste bara snabbt också dra Sankens historia. Ja, men det är bara så här referenser från Sportspegeln när man var liten med de här Trygg Hansa tröjorna. Jag tycker det är så jävla kul med hockey. Alltså alla, hela hockey liksom, sfären är helt egen. Ja. Och så jävla... Du fångar ju så bra i att hockeytränare, de säger ju allt men ingenting. Alltså de har ju inte koll på någonting. Det är ju bara att åka skridskor och jaga puck och ner och kötta i sarghörnen. Ja. Men de lindar ju in det i massa olika konstiga termer. Och det tycker jag att Sanken är ju helt briljant. På att fram. Men det är så kul att bara så här... minnen från barndomen liksom, som man kan dra ut genom kroppen. Ja. Typ sån känsla. Och jag tycker det är kul att hålla på lite, larva mig lite. Så det blir en rätt stor grej hos hockeypublik som också följer oss liksom. Så det var kul. Har du någon ny karaktär som du snickrar på? Något nytt? Jag gjorde en häromdagen. Okej. Okay. Alltså jag sitter inte och tänker så här, nu ska jag komma på en ny karaktär. Nej. Men jag går bara på ryck, så jag gjorde en sån här dirigent nu. Okay. Som jag ska köra när jag blir sugen. Okay. Men inget annat tror jag. Sen gör vi lite så här, du körde väl någon Martin Bäck också, väl någon polis? Ja, just det, Rickardsson. Ja, men det är också så här, från vi gjorde en video för länge sedan när vi skulle göra som en dålig svensk så här, spännande film typ, och så var det jag, Rickardsson. Som en så här klassisk Bäck precis. Mm. Många säger Gunvald, men det är ju Bäck, du har ju rätt. Mm. Jag tror många tänker, bara för att när man har sån där rock, beige rock, så tänker alla Gunvald. Fast ja. Martin Bäck med Gösta Ekman, framförallt den, ja, exakt. Är ju jättemycket så liksom. Mm. Ja, men jag tycker vi ska stötta tillbaka lite till förbundskaptenerna, för vi är inte helt klara där. Och, viktig diskussion. Men vi hade ju Garmi oss på länk, så jag ville bara att han skulle... Ja, jag fattar. Jag kände att du blev stressad där. Jag bara, okej, då fattar jag. Ja, precis. Vi hade... Bryta den diskussionen. Ja, Johan var ju... Ja. Precis, vi var ju igång. Vi hade momentum, men det... själv sa. Men sen kom X-strul och allt möjligt. Men vi har ju fler namn på den här listan. Vi pratade lite Ljungberg, lite Mellberg, lite Zlatan. Vad hade du mer för kandidater då? Nej, men alltså... Jag tänker på Ljungberg där. Just det, var det vi var inne på. Mm. Och därför jag kom in också på vad som hände med landslaget. Alltså 08 där, då var de ju lite på deket. Sen slutade väl Ljungberg precis efter det i landslaget. Så spelade lite typ i MLS sen, Seattle eller vad det var. Och jag tror Ljungberg vill ju visa svenska folket. För att om man tänker så här, vad han gjorde som spelare, alltså utanför landslaget, så är det en otrolig karriär. Och vi typ nästan underskattar Ljungberg, för många tänker sig typ så här på modellbilderna typ. Så här. Mm. Men fan, det han gjorde i Arsenal liksom är ju otroligt egentligen. Alltså de vann ju inte trippen. Nej, men obesegrade den som. Vad sa du? De gick ju obesegrade en sån. 0-3-0-4 där. Shit, vad sjukt alltså. Mm. Och han var ju en all-star i det laget. Alltså verkligen.
Så att min kompis Fredda var ju lite kritisk till mig för att han säger så här, han var ju jävla kantlöpare så här, ska han, för jag jämför ju, jag tänker att Ljungberg kanske, ta inte det här för liksom på orden nu 100%, men tänk om han är vår Zidane, förstår ni, som gick in och vann 3 Champions League i rad. Alltså så här, men för Ljungberg är liksom, och vill visa Sverige hur bra han är på fotboll, inte fokusera på att han är så snygg. Okay. Så han står i Viaplay nu och bara så här, vill rita och grejer och snacka med grabbarna. Jag tror att grabbarna skulle se upp till honom, framförallt på klubben. Alltså så här, om han går in, han är ju snyggare än hela laget. Trots att vi har snygga killar i laget. Så är liksom så här, de fattar ju att det här är ju, han är ju nummer 1 hos tjejerna. Men går han in på klubben och blir bjuden, eller går han in på klubben och bjuder alla? Olika typer av människor här. Ja, alltså han blir ju bjuden, men han kan ju bjuda. Och, men det är det som är skillnaden också. Om Zlatan skulle komma in, då kan han ju köpa hela klubben. Alltså, det är också det, bra. Ganska snabbt, ja. Det är 216 matcher i Arsenal, det är fan mer, nästan mer än vad jag trodde. Nej, men de hade ju diskussion ganska nyligen nu i Viaplay, där de började redan bolla upp då Isak som den bästa svensk vi haft i Premier League. Och det tycker jag, Ljungberg satt ju själv där och han älskar ju Isak. Han är otrolig, otroligt fan av just Isak. Men jag tycker det är att ta i. Det är för tidigt. Det är möjligt att Isak kan nå dit om han stannar kvar. Absolut. Men Ljungberg är ju tveklöst nummer 1 bland svenskar i Premier League. Zlatan var ju jävligt bra den korta. Han körde också. Absolut. Det var, såg Johan Mjällby där också. Ja, men Mjällby var ju då som en backstab där. Och sen är, jag älskar ju Mjällby. Jag chattade lite med hans son. Det är så jävla kul. För han har ju då, lite som Gary där, fått se klippen Mjällby och sånt där. Och jag gillar Mjällbys attityd som fan. Alltså så här, jag la ju upp någon bild där när han liksom utan tröja efter Belgien-matchen i EM 2000. Alltså så här, vilken jävla fysik. Alltså så här, och tänk om, han är ju en så här reslig herre. Du förstår, man kommer in i det här rummet. Då bara sugs ju luften ur här för att han är så mäktig liksom. Han har varit med i fotbollsmorgon. Det var han, har varit det. Ja. Det var så, eller hur? Ja, stor, vilken aura liksom. Det finns en pondus kring honom. Den där jävla rocken han väljer där i studion är ju riktigt nice. Den är sjuk. Men han gör ju armhävningar på klubben. Ja, precis. Och nej, men alltså han är ju... Det är ju väldigt mycket Johan Mjällby löpsteg som du har när du är Petter Hansson. Alltså hans comeback 06 i comebacken. Alltså han kan ju inte röra på sig. Jag gillar som fan att Mjällby typ erkänner att han inte borde spela. Nej, men det är ju skallen. Han bara, jag ska göra en sista match liksom i AIK. Mm. Och han har en jävligt nice intervju efter det när han slutar. Så står han och säger så här... Då är det någon som frågar lite roliga frågor. Så bara typ så här, vem är den mest överskattade? Eller typ någonting så här, vem var typ inte så bra som man kanske trodde? Han bara, Gabriel Batistuta, han var i min bakficka. Alltså han så här kaxig om han kunde stoppa den där jäveln liksom. Och jag gillar som fan utstrålningen och då som så här backstab. För att många var ju så här, Mjällby, vad har han gjort som coach? Men det tror jag också är lite så här överskattat i förbundskaptensrollen. Alltså så här, det förbundskaptensrollen handlar om är ju att alltså du ska kunna ta ut en bra trupp och så ha en spelidé som de snabbt kan, för det är korta samlingar liksom. Ska ha kul på samlingen och de ska tycka att det är roligt att komma dit och bygga typ lagkemi. Och så det är inte riktigt samma sak som klubbnivå, då är det liksom träningar varje dag, sätta upp schema liksom. Så att det är inte så viktigt att de har gjort någonting i klubb. Jag håller med dig, det pratar vi mycket om med Janne också. Jag har alltid tyckt att han har varit en liksom, bra ledare, i alla fall första åren, innan det spårade ur lite på slutet. Och det vad sa du? Nej. Men det är ju mycket det handlar om som förbundskapten upplever jag också. Att man ska kunna få ihop gruppen på väldigt kort tid. Och det känns ju som att det är många av de här som säkert har den förmågan. Vad tror du om Henke Larsson då? Jag älskar Henke för allt, verkligen. Så han, alltså när han typ gjorde comeback, det var ju min favorit tillsammans med Zlatan såklart. Och världens coolaste jävla spelare. Men jag tycker några så här saker efter karriären har varit lite tveksamma som gör att jag tror... Alltså jag har honom inte riktigt där nu på grund av... Alltså så här, typ när de åkte ner där i Helsingborg och så kände jag liksom att... Jag tycker Henke skulle varit kall. Han skulle varit exklusiv efter karriären och bara liksom försvunnit ett tag.
Och sen typ gjort coola grejer. Som bara gjort typ Barcelona-grejen. Då hade man ju tänkt, fan vilken legend. Men nu liksom var han och härja med publiken där. Och så han tappar lite varumärke där. Men jag älskar Henke ändå. Och han kan få tillbaka det liksom. Men, han gjorde det ju bra i Falkenberg. Men det var ju, jag är med på Johan här. Alltså, det var ju lite deppigt att han tar Falkenberg. Alltså, ja, men, Henke Larsson är ju på nivå... där han ska slippa Falkenberg. Sen pratar vi ofta om att de där alltså gamla storspelare oftast behöver ta den långa vägen för att lära sig. Men kanske jo, att han får börja... Jo, men i Falkenberg, Fabbe, där får ju du börja. Inte Henke Larsson. Han kan nog börja på en lite bättre nivå. Skönaste för dig någonsin när du ska argumentera med Fabbe. Han är ingen mix. Nej, men äntligen är han ombyggad. Det är intressant det där att ta rätt jobb direkt också. Jag tror att det som är kul med Ljungberg är att jag tror att Ljungberg... blir som bäst om han får vara på bästa nivå. Mm. Vad var det han var? I Dortmund som assisterande? Han var i Wolfsburg, va? Wolfsburg. Ja, Wolfsburg. Mm. Och det är inte hans nivå. Så att, för det var någon som hade det som argument då mot Ljungberg. Typ att, men vad fan har han gjort? Han var assisterande i Wolfsburg. Liksom. Och jag bara, men det spelar ingen roll vad han gjorde där. För att jag tycker det handlar om när Ljungberg får det riktiga... jobbet, fönstret. Då ser vi hur bra han är. Alltså jag tror inte han har passion när han hänger som assisterande. Men har han inte lite det här storhetsvansinnet då? Att det då ska landslaget handla mycket om Ljungberg? Jo, men det kan vara bra. Va? I dagens samhälle tror jag det kan vara bra. Mm. Alltså så här, stjärnstatus behövs där nere på sidlinjen för de ska lyssna, tror jag. Ja, ja. Alltså de bryr sig, de här grabbarna, de bryr sig inte om såna här jävla gubbar liksom. Som sen är han väl, han kanske inte har varit världens roligaste media, men jag tror han är bra på att hantera media. Tycker han är bra i Viaplay? Ja, han växer ju för varje program eller varje sändning. Så att han gör det ju väldigt bra där, men det verkar ju som att han är sugen på att... Verkligen. Jag tror det är han gör Viaplay. Jag tror därför han gör Viaplay. Ja, men jag verkligen visa upp sin kunskap och att han är verbal och fotbollskunnig. För det kan du visa upp i de där. Men jag känner väl också att han... Nu har han varit utanför tränaryrket en tid. Mm. Det var ju ett tag sedan han var i Arsenal. Skulle han bara visa upp sig någon annanstans så tror jag att han blir högaktuell för förbundskaptens jobb. Jag tror att de är lite tveksamma till liksom, var han står just nu som tränare. Medan Mellberg, han gör det ju i BP. Mm. Därför var han det givna valet, men tyvärr så föll han ju bort. Det är kul att bara ge Ljungberg chansen. Och så inte tänka så att man måste låsa det så långt. Alltså säga, vad fan, vi behöver inte ha fyra kval. Nej. Så ge honom ett kval. Mm. Men det ska ju också vara någon med motivation att ta över det här laget. Det verkar ju som att ingen vill. Alltså, jag tror Ljungberg vill. Henke var ju så här, kul. Jag har det så jävla bra i livet. Alltså förstår du? Nej, då går han ju bort direkt. Vi pratar ju liksom, det borde vara det mest attraktiva jobbet verkligen inom svensk fotboll. Ta över landslaget. Nu sitter alla där bara för den ena tackat nej. Då ska alla bara... Det är som att det blivit så här oattraktivt att ta över svenska landslaget. Ja. Vi behöver ju verkligen... Klantigt att släppa för att det kommer inte ut. Men om man verkligen vill ha Mellberg och så är det så här att han kanske har blivit erbjuden inte ett så bra... kontrakt. Det är så märkligt jobbat. Jag gillar ändå det han vill ha då. Jag gillar ändå att Kim Källström är involverad, för jag tycker han är en så här otrolig så här fotbollsnörd som verkar vara ändå på rätt spår när han letar. Mm. Sen har de ju slarvat. Alltså, fan, släppa ut det i media så att det liksom framstår att man inte vill ha jobbet. Mm. Det är inget bra. Plus att, som också Svennis sa jävligt bra, som jag också höll med om, så här att den som får det nu, så här, det var ju inte första valet eller inte ens andra valet. Mm. Men så här, kul är det då? Mm. Man vill ju vara nummer ett. Ja, absolut. Så det är ju många av dem som har pondus i hur de ser ut och de för sig med Ljungberg och Henke och alla de här. Men det är ju ingen som har något som pondus när de väl snackar. De har ingen verbal förmåga, upplever jag. Alltså, Henke är ju bara så här, det är så, ja, så här, han är så trött liksom, när han pratar. Ljungberg med den här engelsk-halländskan, den är ju också så här... Den osäkta pondus. Men blivit bättre ändå, tycker jag. Kanske lite. Jag håller med, men jag vet vad du menar. Mer karisma nu. Du vet, när Olof Mellberg sitter som expertkommentator, det är inte heller liksom... Nej, precis. Öset. Och det var därför jag valde honom i backstaben. Ja. men så slatt han med det. Men Ljungberg, jag tycker ändå så här, det blir spännande om Ljungberg har presskonferens. Tycker jag. Mm. Om han har fått jobbet. Förstår ni? Mm. Då vill man se den presskonferensen. Ja. Det är en sån man vill ha. Mm. Jag vill inte ha någon som jag säger, ja, skitsamma, vi ser hur det går. Jag vill ha show på första presskonferensen. Ja. Annars, och det behöver grabbarna. Alltså 100%. Men jag håller med. Han är nog den som jag känner kommer ha mest engagemang och kliva in i rollen. Ja, han brinner för det. Han vill det nog jättemycket. För det ser man ju när han är i studion, att han tycker det är jävligt kul att sitta och rita. Jag har ju visat tydligt att pengar är inte hans drivkraft längre. Alltså, via Play, det är klart att han får lite betalt där. Men det är ingenting på hans nivå, vad han har tjänat tidigare. Utan han vill ju någonstans i karriären här. Men jag tror att jag blir absolut inte förvånad om han leder vårt landslag någon gång i framtiden. Nej. Men just här och nu tror jag inte. Men jävlar vad coolt
vad han kommer liksom vinna folket om han tar det och gör det bra. Mm. Alltså ja, ja. Vilken revansch för Ljungberg efter alla liksom när folket valde liksom Zlatan lite där och sen han slogs med Mellberg och sånt. Man kan ju, alltså så här, Gary var inne på att man kan ju inte ta det här landslaget för det är kras, men alltså sanningen är ja, alltså, Gary, jävla gnällspik. Ja, det är ju skitroligt. Jag hade förväntat mig mer från Gary där. Alltså, han har ju koll på att vi har ju många unga duktiga. Ja. Det där är ju lite vad min pappa häver ur sig när han inte riktigt är påläst. Ja, utan ja. Det är ju faktiskt som så att det är en gyllene generation där ute som är på uppgång. Sen vi ska in i Nations League C och vi ska inte spela EM nu. Vi kommer få en dålig lottning. Alltså, vi kan inte missa EM. Nej. Vi kan inte hålla på att missa EM. Det är gjort om för att vi ska kunna ta. Exakt, för att Sverige ska vara där. De har gjort allt för att vi ska missa EM. Men alltså, vadå, vem vill, alltså, vilken tränare vill inte jobba med Isak, Gyökeres och Kulusevski som en från? Alltså, visst, grabbar, Gyökeres. Är det någon ny topp 5 anfallare i världen snart? Kanske. Nej, jag är stort fan av honom. Han måste ha en grej jag måste visa. Ja, just det fan. Just det. Jag har många grejer jag kan visa. Har du tid eller? Ja, ja. Jag har nämligen, så jag älskar gamla fotbollströjor. Mm. Så ska jag ha lite show här. Vi börjar med en riktig klassiker. Oj, oj, oj. Duggar det? Duggar det? Är det Henri? Henri. Oj, oj, den oj, där oj. Är tung. Otrolig. Ja, den där. Vilket mästerskap. Ja. Det är mitt mästerskap. Är... Mitt första riktiga. Ja, 94, ja. Då var jag lite för liten. Ja. Plus att det var på natten. Mm. Det tror jag att skicka fram ändå av alla. Men apropå min... Hur har du fått tag i den där? Ja, det här är så här, det är faktiskt fake-tröjor. Mm. Men jättebra. Ja. Det är ju jättebra. Jag behöver inte vara det såg väldigt bra ut. Ja, exakt. Men det som var sjukt med 98, att Sverige inte är med. Mm. Det vi pratar om. Alltså, vi kan tala på att missa mästerskapen. Mm. Förstår ni vilka minnen vi hade haft? Vi är ju redan det av 98. Mm. Tänk om Sverige hade varit med. Nice. Med knytröjan. Ja, ja. Absolut. Så har jag ju såklart Zidane också i samma. Ja, det måste man ju. Använder de där någonting? Ja, på gig brukar jag köra. Det är kul. Ja. Som en rolig gig-outfit liksom. Sen den här såklart. Alltså förmodligen min favorit genom tiderna. Alltså den här Ronaldo. Är det den 02 va? Så, nej, det är 98. Det är 98. Ja. Det är 98. Men den här är lite dålig fake. Ah, okay. Men det är 98. Och Ronaldo är ju... Helt otroligt. Nästa gick ut och sa att han var bäst genom tiden. Hörde ni det? Håller jag inte med om, men Ronaldo, absolut. Men han var den svåraste då liksom att spela. Ja, jag förstår. Mm. Sen den här är ju mäktig. Det är Raul. Ja, är mäktig. Nej, Zidane. Zidane också. Det där är 0-1, va? 0-2. Ja, Leverkusen. Mot Leverkusen. Kolla här. Det här är viktigt. Detaljerna. Det är enorma bollen på sidan. Det var en fin... Alltså, Zidane, vilken jävla kung. Tar, alltså, för oftast när det är såna här... legender inom en sport, typ basket så här, Larry Bird var ju coach och han gjorde det bra. Men när någon som har varit så där bra brukar ofta bli svårt att vara tränare. Zidane, 3 Champions League då. Ja, det är mäktigt. Den här är fin också. Figo eller? Yes. Ja, den är bra. Den är lite liten inte du för mycket eller? Den är själva tröjan är ju den årsgången liksom, är ju mysig. Förbjudna övergången. Det var lite innan. Axel är stor Barcelona-supporter. När jag klev på. Det kan ingen missa som följer det här programmet. Sen blev jag så jävla inspirerad av dokumentären. Ja, det här är mäktigt. Sharpen. Oh, 99, Champions League. Ja, dock jävligt irriterande. Jag hade inte Champions League-loggan på armen. Det blir ju lite sämre, tror jag. Men ja, det lite funkar. Det, det kan bli så när man köper fake. Kragen var... Sen en liten annan outsider. Beckham tredje tröjan typ. Just det. 0-0 tror jag. Ja, den där har något. Ja, det är... Den har något. Ja, det är Sharp är ju mäktigt. Ja, ja, verkligen. Och sen... Där kommer jag ihåg. Jag fick den där, min brorsa var på språkresa i Bournemouth. Och kom hem med den där. Jag var 13 år gammal och hade ju lagt... Han hade fått med sig lite fickpengar. Så la jag på en original United-tröja. Från 99. Så att, oj, den finns där någonstans där hemma. Ja, mäktigt. Det är coolt med originalen. Nej, jag blev inte United supporter. Det är klart, såklart coolt med originalen. Alltså. Det är ju lite tyngre. Det är lite tyngre. Men det här är ju kanske den coolaste någonsin. Den är, och med Champions League-logga. Ja, fan vad bra han var här. Alltså. Den är ruskigt tung. Alltså, där är den, för, det är den här flip-flap. Du vet, när som han... Den var lite mäktigare Inter också. Den tiden. Ja, det är så, han skulle vara Inter där. Gjort förresten? Alltså, de har ju ändrat loggan. Ja. Hur dum får man vara? Mm. Kan inte hålla på att ändra en klassisk logga. Det är någon övning de sysslar med där borta. Juventus gjorde ju också många, det. Ja. Sen den här cool... fick jag av tredje tröjan Sampdoria. Albin Ekdal. Nej, det där är inte Sampdoria. Jag gjorde det. Jo. Tredje tröjan Sampdoria. Åkte de ut i år? Charlotte Ekdal, fantastisk landslagskarriär tycker ja, jag. Ja, det får man säga. Så den är äkta. Sen så hittade jag
Han skickade en fake. Det här var ju coolt. Venezia gjorde värsta coola tröjan. Så här, roligt med italienare som gör så här, snygga plagg. Så det bara, men den var, jag beställde den så var den lite liten. Ja, det är coolt. Men det är glansigt också. De hade så här, snygga modeller på bilderna istället för spelarna. Vad blir det här? Kung italienare. Fotbollsfint är stark. Och det ser ut som så här. Det har gått hem här i Sverige. Det ser ut som Melodifestivalen. Som ja, men typ. Typ. Alltså, det där, så jävla synd att den var lite för liten för mig. När jag beställde. Den fanns inte större. Så tight tröja lite pino. Sen den här är ju såklart jävligt nice. Den tänkte jag på gig ikväll i Borås. Den där köpte. den är skön. Men när du ska upp och gigga, tänker du vilken spelare ska jag vara idag? Ja, jag tänker alltså, när du står där, kör du så här, nu är jag Henry liksom? Eller nu är jag ja, lite. Men det händer mer när jag har basketkläder på mig faktiskt. men lite så. Mm-hmm. Men okej, sist men inte minst. Okay. Sveriges framtid. Ja, fick jag av honom här om veckan. Är den använd? Ja, jag har haft. Jag inte, ja, nej, han har inte använt den. Nej. Men det är för att jag ska kunna ha den på klubben. Ja. Jag tycker han är så jävla grym alltså. Men du har lite kontakt med landslagsspelarna? Ja, absolut. Superbra. Nej, det var fint. Ja, det är därför jag förstår mentaliteten lite. Ja, ja. Vilken rolig samling. Mm. Nej, men Gökeres, ja, men kul att du har, du samlar ju på det, helt enkelt. Ja, men jag tycker det är så jävla nice med så här gamla minnen. Och så ser man det liksom och känner på det. Kul. Visst, för när jag bodde ett år i USA, då var det verkligen så här att det var... Av de fotbollspersoner där som var intresserade av socker, då, de hade ju på sig fotbollskläder när de skulle gå ut. Liksom. Mm. Alltså att det var liksom lite modigt. Det är som lite britter cool. I ja, typ Magaluf. Poler som tyckte att så här, ja men typ, det var lite där känslan. Jag tyckte det var lite tacky liksom. Man sa, ja. Men jag drar på mig Spurs-tröjan ikväll för den är lite cool typ när man ska gå på någon collegefest. Liksom. Så bara, vad är det? Men det, du kanske inte känner igen dig i det. Det var länge sedan, så att då det var som att de inte visste vad fotboll var. Nej, okay. Det var helt sjukt. Nu har det blivit större liksom, med sociala medier tror jag och sånt där. Och bara de har ju utvecklat MLS lite grann. Men det var så här, jag kommer ihåg det var Champions League final när jag var där. Så var det svårt att se den liksom. Mm. Sån nivå. Men det var ju någon som hade på sig en Zlatan-tröja, PSG-variant på någon fest. Det var ju bra för mig, då kunde vi stå där och snacka Zlatan en timme liksom, bonda. Det var lätt väg in. Ja, men det är ju smart. Person. Men jag har såklart Zlatan-tröjor också, men jag tog inte med alla tröjor. Har ni några favoriter? Har ni några tröjor som hänger där hemma? Nej, jag är tyvärr svag på det. Men nu börjar jag kitta upp sonen. Alltså han fick ju Mbappé-tröjan. Den där är ju så brutalt snygg. Messi-tröjan. Det var kul att de möttes i final. För han fick ju dem. Han fyllde precis innan VM. De möttes i final. Det är det som väcker ett intresse också. Ja. Tröjor märker man ju på ungarna. Att det väcker ju verkligen intresse. Att de blir intresserade av fotboll. Att de vill se sitt lag och sin spelare. Men jag är svag på att spara tyvärr. Jag hade ju massa tröjor som liten och gillade att samla. Men nu är det sämre. Du har så bra. Jag är ju den här personen som tycker att matchtröjor är så jävla fult. Jag går aldrig med en matchtröja. Alla har haft på med matchtröjor. Jag gillar mer träningströjorna. Som är jag fattar. Tar vi typ AIK genom åren så har jag mycket det som de har tränat i. Du vet. Okay. Det gillar jag mer än matchtröjor. Men till sådana har jag köpt AIK och Liverpool. Ja, men jag håller med dig 100%. Alltså jag brukar inte gå med dem på vardagarna. Liksom. Jag tycker det är ett bra upplägg att kunna ha den typ på scen. Alltså, så här, då blir det lite kul. Men lite mer som en så här sen outfit. För jag går inte heller i fotbollströjor bara sådär. Någon gång ibland kanske. Men vissa gör ju det typ på gymmet. Då gillar de att ha på sig sin PSG. Du vet. Ja. Eller jag... Men det är en sån här retrotröja som... Det är lite, Ronaldo-tröjan där. Inter där har ju haft liksom på fritid om man säger så. Mm. Det är nice. Men så du ska gigga ikväll? Ja, precis. Vad är det för... Borås. Gig? Vi tog ett gig för vi ska köra Berns här om 2 veckor. Så då kände vi så här, vi är egentligen off nu och kör sommaren sen. Och vi i form av, du vet du? Ja, precis. Och då så kom det ett bud från Borås och bara så här, fan det kan ju vara bra att damma av mickarna lite innan man ska... Ni kör den där bench, är det varje år ni kör den? Nej, det var 4 år sedan vi körde sist. Ah, så okay. Men det är roligt. Kul hörde jag. Ja, det var jävligt kul. Och det ska bli kul igen nu som fan. Ja. Det är en jävligt kul kväll liksom, mitt i stan liksom, så jävligt kul. Men hur ofta giggar ni generellt då? Alltså det är lite så här perioder. Nu vi har ju kört under vintrarna förut också så mycket klubb och sånt där, men nu har vi stängt av lite egentligen då förutom Berns och så tar vi det här. Mm. Sen så kör man om det kommer någon riktigt bra gage så kan man ju titta
Men så bygga en ordentlig sommarturné liksom, som vi har redan nu bokat jävligt bra, så det ska bli skitkul. Ni har ju några sportkopplade låtar ändå. Ja, vi har. Ja, absolut. Har du någon favorit som du vill ha mest som relation till? Alltså Zlatan-låten tycker jag är så här, den var från hjärtat. Så, att, så den, men... Har du fått någon respons? Inte från honom. Nej. Jag tror han är sparsam med det. Ja, tyvärr. Men, han har garanterat koll på den. Ja, alltså jag skickade den till Albin samma dag som den släpptes precis innan matchen där. Och då kollade ju han på den. Så då tänkte man sig omklädningsrummet, vågar Albin? Han kanske blev snärtad av handduken. Det var inte för att få Zlatans uppmärksamhet. Alltså det var ju, det är trick tycker jag man hör också. Alltså, det är också en sån här grej som Zlatan skulle kunna brinna till på också. Att, nu skor hon sig på mig. Alltså, man vet ju inte Zlatan, han är ju väldigt försiktig. Men det är för en instans dyker upp någon kritik mot någon liten grej. Precis. Det är pin om det var för att få uppmärksamhet genom Zlatan. Ja. Men det vi hör man att inte är. Nej, alltså. Men jag vet hur han är. Jag vet exakt vad du menar. Ja. Så att det är så här, så att man håller inte på att skicka till honom. Nej. Zlatan. Vilken jävla kung alltså. Fan vad rädda vi hade blivit om han kom in. Det är det vi behöver. Ställ dig upp, vi hade bara. Ja. Fan, det var jättekul att vara här, Johan. Ja, kul att vara här. Verkligen. Bra show. Du kommer få komma tillbaka sen när vi har en förbundskapten på plats. Och vi ska spela landskap. Spännande nu alltså, vem fan ska... Ja. Får se om det blir Jens Gustafsson då. Kanske inte samma den typen av glow som du är ute efter. Nej. Vi ser. Vi är tillbaka igen nästa vecka med fler avsnitt av Fotbollsmorgon. Trevlig helg. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset, en lördagsklassiker sedan 1934.